Du lyssnar på Röstskådespelarna, en podcast om Sveriges dubblegendarer. Syftet med podcasten är att hylla rösterna som gett så många generationer äventyr, karaktärer och glädje. Samt spara upplevelserna och historierna från en, enligt mig, ganska förbisedd kulturskatt. Christian Hedlund heter jag. Jag är röstakrobat, föreläsare, podcastproducent och kreativ entreprenör. Och idag har jag äran att sitta här vid matplatsen i mitt egna hem igen. För sist gjorde jag det med Bert-Åke Varg. Han satt precis på den stolen där. Faktum är... Där har du väl en legendar. Ja, förlåt att jag bryr. Nej, ingen, men verkligen. Vilken röst han har och vad han har gjort saker. Men den här rösten som sitter här idag är en som jag beundrat länge också, utan att egentligen ha kommit underfund med vem det var under många år. Och faktum är att jag, och det här har jag inte sagt till någon innan, men jag tänkte för mig själv när jag fick äran att börja dubba att ja, men den där rösten, när jag får chansen att spela med och mot honom, då är det en liten bucket list grej. Men jag visste inte vem det var. Och sen så under flera olika omständigheter så kom jag underfund med att det var Per Sandborg. Ett namn jag hade hört och en röst jag hade hört som helt plötsligt jag kunde koppla ihop och känna att jaha. Och så visade sig att vi faktiskt har spelat med varandra och mot varandra i den senaste Asterix-filmen Gudarnas hemvist var vi båda jaha, med i. Ja. Och du har ju varit med i Asterix tidigare också, både det ena och andra sammanhanget. Ja, det var en Asterix-film som jag lade ner otroligt mycket jobb på, som jag översatte, och Asterix hos britterna. Den var väldigt rolig att göra. Jag tänker göra så här, om det inte är allt för krångligt, och flytta den lite närmare dig, sådär. Lite på. Men, du som lyssnar på den här podcasten minns honom kanske bäst som, och nu har jag valt ett gäng urval här, och får se om det... Om den listan blir tillräcklig. Gammelsmurfen, Guldivar Flinthjärta och Sigge McQuack i DuckTales, Hjalmar i Courage den hariga hunden, Top Cat, Penfold i Dundermusen, Egon Spengler i The Real Ghostbusters, Homer Simpson i The Simpsons, Stewart i Rugrats, Ironhide i Transformers, Svinpäls i Räddningspatrullen, Polischefen Quimby i Inspector Gadget, och du har även talangen som, även talang, du är talangen som kan skryta med smeknamnet TV4-mannen. Ja. Och på nätet har jag också sett att du kan skryta, eller vad man nu ska kalla det, med smeknamnet Porrbängt. Efter din roll i Sökarna. Jag kan hålla på för evigt, men är det någon röst så där som jag har missat, tycker du? Hade du med Jokern i den? Nej, jag hade inte. Nej, du hade inte det. Nej, det var det jag hade på känn. Ja, Jokern i Batman. Ja, jag kan hålla på för evigt, som sagt. Välkommen, Per Sandborg. Tackar. En applåd. Wow. Ja. Och det är podcastpremiär dessutom. Ja. Se hur det går. Det är ju... Om jag har någon framtid. Men du, vi sätter igång direkt och jag startar från början. Ja, visst. Och du får rätta mig om internet har fel med någon info överhuvudtaget. För vi vet ju att internet har väldigt sällan rätt. Född 30 oktober 1945 i Stockholm. Ja, men sådana intima hemligheter ska du väl inte avslöja. Men jag erkänner det stämmer. Stockholms grabb rakt igenom. Ja, det får man säga. Mm. Södra Kiss. Hur var uppväxten då? Ja. Lugn. Jag bodde uppe vid Mosebacke torg, större delen av... Jag föddes på Koksgatan, men då var jag så liten, så det minns jag inte. Hemma hos mamma. Jag kom en vecka för tidigt. Ja, jag vet inte om jag ska berätta sådana saker, men det får väl klippa bort annars. Min mamma har berättat för mig att de hade varit och sett på bio framför lilla Märta med Stig Järrel. Han spelade ju Märta då. Och ja, det var ju den tidens slapstick eller vad man kallar det för. Ja, och sen när de kom hem då tyckte jag att nu var det nog, så då började jag. Såg jag till att börja komma ut i världen. Fanns det någonting där kanske med skådespelaryrket? Ah, bara, det man inte vet alltså, men jag kanske ville ut och rätta till det. Ivrig att sätta igång. Var det en stor familj? Ja, alltså, det är ju ganska invecklade förhållanden. Det var min pappas fjärde son i hans tredje äktenskap.
Och det är också enligt mamma. Dessutom hade mamma en son sen tidigare. Så jag har alltså 4 halvbröder. Och enligt mamma, pappa var läkare. Han är borta så länge. Men enligt mamma så hade han varit väldigt vimsig. Och ambulansen hann aldrig fram, utan det blev han som skulle förlösa. Och så till slut så hade jag kommit ut och så hade han tagit upp mig och så tittat, så hade han sagt: det blev en pojke. Men med en besviken ton. Hans fjärde. Det blev aldrig någon dotter från honom. Ja, besviken. Har du någonting som har präglat dig? Nej, det där var ju inte någonting som jag skulle veta om inte morsan hade berättat. Nej. Nej, jag kan säga att han var ungefär lika ointresserad av alla sina söner, så att jag kände mig inte särbehandlad på det sättet. Vad ville du bli när du blev stor? Förutom då, om vi frångår skådespelarteorin, att du kom ut tidigt för att du... Ja, jag vet, jag gick säkert igenom det där med att vara polis eller brandman eller sådär. Men när det stod länge och vägde om jag skulle bli pianist eller skådespelare. Mm-hmm. För jag spelade väldigt mycket klassisk piano. Jag gick och tog lektioner från när jag var 7 och sånt där. Men har du spelat i progband också? Nej, ja, eller ja, men okej, Fria Proteatern, det är kanske den du tänker på. Det var den internet kallar progband. Ja, det var ju en teatergrupp. Men det var ju mycket, mycket, mycket senare. Men ja, nej, jag spelade faktiskt på Konserthuset. Oh. Visserligen på Lilla salen, det som heter Grünewaldsalen idag. Spelade jag när jag var 8 och när jag var 13 år. Oj. På sån här uppvisningskonsert. Så om du hade fötts idag och varit den pianogeniet, hade du varit en sån här som lade upp massa filmer på YouTube där du sitter och ingen förstår hur du hanterar tangenterna? Ja, kanske. Det vet jag inte. Nej, men jag var ju skicklig, men jag är ingen improvisatör. Så men får jag bara noter och får förbereda mig något år, så kan jag spela stort sett vad som helst. Svåra saker. Men underhåller du det någonting idag? Alltså... Nej, ganska lite. Nästan, eller snarare inte alls i stort sett. Tyvärr. Jag har en flygel, men den står i ett lager ute i Täby på högkant. Så den är inte så, har man inte så mycket glädje av. Nej. Men vilken typ av underhållning växte du upp med när du var liten då? Ja, för det vi kan säga igen som vanligt i YouTube-generationen är att underhållning idag är ju i överflöd när det gäller barnkanaler och Cartoon Network och sådär. Det fanns ju inte så mycket. Det fanns ju inte tecknat på TV, var ju otroligt sällsynt. Och det, jag menar, vi fick vår första TV 54 tror jag. Och det var ju ganska tidigt ändå, och då var det svartvitt. Det var inte mycket barnprogram på TV. Nej, men man var på Lille Petters resa till månen på Operan. Och vi var, minns jag, på åtskilliga av Povel Ramels revyer då, som var ju jättepopulära. På Odeonteatern, som inte finns längre, men som han döpte om till Ideonteatern. Och sen så revs ju det, när hela gamla Klara revs överhuvudtaget. Då låg vi Brunkebergs torg. Ja. Så vilka röster? Så gick man på bio, såg man, ja, Disney-filmerna. Kom någon vart 15 år eller sånt där. Ja, det var ett annat maskineri än vad det är idag. Nej, men Robin Hood. Ja, sånt där. Men vilka röster växte du upp med då? Kommer du ihåg någon sån där som... Någon röst som satte spår i dig eller som är barndom för dig? Nej, jag kommer inte på någon sån där speciell faktiskt som präglade mig. Men jag höll på mycket med röster med sig, alltså, man, som ofta barn gör, så pratade med massa olika röster och
Jag höll på med teater jättetidigt faktiskt. Jag hade en sån där liten hemma teater med leksaksteater, alltså med dockor som man hade på pinnar som man skötte underifrån då. Aha. Så gjorde jag små föreställningar. Jag minns att jag lyckades få kompisar och brorsan och morsan och garva läppen av sig. Men de var ju en rätt lätt jobbad publik. Var det kanske där någonstans du började? Alltså fortsatte nära det här? Ja, jo, men jag var alltid intresserad av teater. Det hade väl min morsa varit också, eftersom hon hade sysslat med det. Men min pappa var läkare och morsan var väl mest hemmafru, men jobbade på kontor och sånt där. Men så när kom, om det var då kanske då, förutom den tidiga födelsen då och dockteatern, frön till det här, när kom skådespelaryrket in på kartan på riktigt? Ja, som yrke gjorde det inte kanske, men när jag blev 11-12 år sedan så började jag på vår teater i Medborgarhuset. Där väl många, väldigt många i den generationen, de som senare blev skådespelare, rätt många hade väl började i dem. Det var Maj Samselius, hette hon, som drev det där på Medborgarhuset. Och det fanns ju flera vårteater i Stockholm. I anknytning till bibliotek och sådär. Men Maj Samselius var väldigt driftig och det var många uppsättningar. Min första uppsättning var väl Väpnare, tror jag var, i Robin Hood. Det var min första roll. Det var vassare än så Träd 2, tycker jag. Ja. Nej, men det var ju mycket som... Det gjordes många produktioner där nere. Irene Lind bland annat, som ju sen... Vi kommer ju prata om Hjalmar och Märta, antar jag, sen. Och Courage. Och det är ju Irene som gör Märta där. Också en legendar på många sätt. Ja, Irene. Visst. Ja, hon har ju jobbat hur mycket som helst också. Och Märta gör hon ju fantastiskt bra, tycker jag. Vi hade väldigt roligt. Alla de rösterna i den scenen, tycker jag. Alltså, även hunden, Courage. Gud, vad heter han nu då? Är det Jennefors det? Ja. Joakim. Jocke Jennefors. Han gör ju den fantastiskt bra. Han säger ju nästan aldrig... Han säger mycket få regelrätta repliker, men han låter väldigt mycket och det gör han också. Jävligt bra. Så där. Ja, men hur halkar jag in på det? Jo, Irene gick ju också där nere på Medborgarhuset. Det var många där som sedan med att komma att syssla med teater. Så vilket var det första indirekta steget som ledde dig till att börja dubba då? För du har ju ändå varit med sedan länge kring födseln utav dubb på riktigt i landet. Ja, alltså det var väl så här att jag var och jobbade i Norge och regisserade och så flera omgångar, och så kom jag hem och då hade jag ju liksom ingen jobb hemma. Så jag tror det var så här att jag fick på något sätt kontakt med en tjej som då var på SVT som hette Annika Cederborg. Hon har väl gått i pension så länge, men hon var jättetrevlig. Och jag fick någon serie där som jag, om jag minns rätt, så både översatte jag den. Det var från danska faktiskt. Och så gjorde jag alla röster igen då. Och det var ju ganska roligt. Så att, ja, det var nog det första i dubbningsväg. Men då var den hette? Nej, det gör jag inte. Nu är det säkert så att vi når den här punkten redan nu i podcasten. När någon lyssnar och bara, jo, men jag vet vad det heter! Nej, jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag tror inte jag har kvar någon papper eller någonting sedan den tiden heller. Så att... Men sen var du ju med i... Jag har ju i ett tidigare avsnitt, om du inte har hört det, du som lyssnar, så gå tillbaka och lyssna på det avsnittet med Lasse Svensson. Men du var ju med i hans tidiga liga ja, också. Jo, men det var ju alltså Gunnar Ernblad som jag inte... Har du haft honom här? Ja. Vi kom ju sedan med att gå samma klass på scenskolan, som det hette på den tiden. Och när jag kom hem då från Norge, det här var ju då efter scenskolan,
när jag kom hem från Norge så kontaktade jag lite folk då för att ragga upp jobb så där. Eftersom jag hade varit borta så pass länge. Och då minns jag att Gunnar tipsade mig. Han hade börjat dubba för Lasse Svensson. Han tipsade mig om Lasse. Så jag ringde upp Lasse och, som jag inte alls kände då. Och han var förtroendefull nog att bara liksom, ja, kom för fan. Så kom jag och dubbade, och sen på den vägen var det. Fast det var ju väldigt annorlunda när man dubbade då. Men jag dubbade jättemycket för honom. Han då, på den tiden hade han studio, eller hyrde in sig på studio ute på Lidingö. Mycket idylliskt i en gammal villa där, och så låg det ett litet mindre hus nere i backen. Där fanns det en tant som lagade god mat som man käkade på lunchen. Sjötomt var det på Lidingö. Men då satt man ju tre stycken ungefär på samtidigt att dubba. Ibland var man två kanske, men oftast det var sällan man satt ensam, men det gör man ju alltid nu va. Men det innebar ju att man fick vänta när någon annan gjorde en miss, så fick man vänta det också. Så det gick ju mycket långsammare. Men man hade betalt inte per liksom, arbetstimme, utan per inspelad timme fick man betalt. Men det blev ju, ja, man kunde hålla på alltså betydligt längre. Men det var ju strängt taget så var det väl. Ja, det var ju inte alls samma stress då som nu. Dessutom så var det ju så att teknik var ju mycket man fick. Det var ju, man hade ju ett bandspelare, 8-kanalig ljudbandspelare som skulle liksom låsa med bildspelaren filmen. Och då innebar det, varje gång man fick backa så måste man backa en bra bit, och sen skulle det där köra så att han låsa och synkronisera, och sen kunde man ta om den här. Så att nu går det ju liksom på en halv sekund att backa. Jag tar om den här. Ja, men då fick man liksom en tjukutukutukutung, sen skulle den backa och sen så dunkade lite och så skulle den låsa på ett annat håll. Och så satt man där, men det var lite roligt också för man kunde ju lira lite ihop då när man var några stycken. Så gick det till, och på SVT hade de någon ännu äldre form av mekanik. Det var som en stapel så här med lampor. Och så kunde man se, det rann liksom en ljuslinje på den där stapeln. Först var det gula lampor, men sen när man närmade såg man här och där blir de röda. Och när det kom upp till rött, det var då man skulle börja prata alltså. Så det var inte, man hade inte tidskod som man har nu på filmen, utan man såg på den där. Ja, ja. Nu kommer min replik där. Och så börjar man. Och så ofta la man det i slingar, så att då tog man repliken om och om och om igen tills den satt perfekt. Det var, vad hette hon? Det är hon som har gjort de här fantastiska dubbningarna av Djungelboken och Robin Hood och de som går varje jul. Doreen Denning hette hon. Fantastisk människa. Men som sagt, man hade otroligt mycket mer tid då, och det var liksom... Men hur, vi ser då ändå, du hade liv. Alltså dubbning var fortfarande nytt ett nytt koncept. Kommer du ihåg dina tankar och så kring vad dubbning var som skådespelare när du gick in i det då på den tiden? Alltså var det märkligt eller var det bara... Nej, det var väl inget märkligt, det var jättekul. Jag har alltid tyckt det var roligt att dubba. Lite grann kunde man ju säga att det var, radioteatern hade jag varit med en hel del. Redan som barnskådespelare hade jag varit på radioteatern. Med hon Maj Samselius från Vår Teater till exempel då. Så där hade jag haft mycket jobb på radioteatern. Sommarlovsteater och sånt där. Så det var ju likt med mikrofoner och hela den grejen. Men sen var det här med liksom munklaffar, som vi kallar det för. Jag vet inte hur många som vet, men alltså det gäller ju passa munrörelserna med talet. Helst ska det ju vara så att om figuren rundar munnen till ett O, så ska man ha ett O eller ett U på svenska också. Men det är inte alltid man hinner vara så exakt. Men det ska åtminstone passa något sådär med munrörelserna. Och det kallar vi för munklaffar då. Så att det är ju en ovanlig form av skådespeleri där det går ut att man ska hålla klaffen.
Ja. Nej, men så när du kom in i det där, var det lätt att komma in i direkt för dig, eller kommer du ihåg om det var krångligt i början? Nej, att förstå det? Det var inte så krångligt, tycker jag. Det var ju ganska kul. Det är ju en utmaning. Så är det ju också en utmaning jämfört med, alltså på teaterskolorna, jag är rädd för att det fortfarande är mycket så. Där lär man sig att teater, ja, man jobbar om 8 veckor med, och sliter med sin roll och sin text och lär sig allt från början till slut och utan och innan och djupa tankar bakom och repeterar och repeterar och repeterar. Och sen till slut så då efter, ja, säg 8 veckor. Det är en normal reptid för en stor teaterföreställning. Då ska det äntligen, då är det dags att spela den här. Och då är ju dubbning, det är ju mycket mer, det är bara pang på, va. Och ja, då, på den här tiden i början, då var det ju fortfarande så att man fick ju materialet i förväg, så man hade suttit hemma och tittat på filmen och hade manus, och jag hade ett jätteutvecklat system för att notera, ja, där är det går lite fortare, där är det lite långsammare, där är en liten paus här och så jag hade, jag kommer inte ihåg det längre, men jag tror att det var korta streck under, då talade han fort, och var det lodrätta streck under, då var det långsamt tempo och sådär, och så markerar man jättenoga. Men det där följer bort efterhand. Så att jag bara tänkte bara hela apparaten, att alla skulle ha kassett på, om man skulle dubba smurfar, man skulle ha kassett på de avsnitt man skulle dubba, man skulle ha manus på papper och man skulle sitta hemma någon dag innan och titta igenom och notera och sådär. Och sen så när det kom skulle jag 5 eller 6 avsnitt smurfar i veckan och TV3, så var ju bara att slänga allt där över bord. Plus att man insåg ibland att när man liksom riktigt var i gasen och det rullade på och sådär, så gick det ju nästan bättre med de man inte hade förberett än de man hade förberett. Va? Varför vet jag inte riktigt. Men det var en sport att sätta det där direkt. Och det är verkligen väldigt annorlunda. Det är kanske det som är en del av fröet till att det funkar som det gör idag. Alltså att det ändå så här, du säger att det ibland gick bättre när det var oförberett och att man liksom fick hoppa in i det. Ja, kan det vara en del utav? Ja, ibland så kunde det vara faktiskt så att man insåg att fan, det här avsnittet hade jag verkligen förberett, men jag missar ju, man fick ta om flera gånger där en idé som man inte, man kan ju låsa sig vid det där också, att man liksom har suttit och gjort sina små krummelurer och tänkt igenom. Oftast så går det ju, men det går ju, då måste det ju gå blixtrande. Alltså att man hör man formulerar sin replik medan man hör. För det, ja, det vet väl dina lyssnare förstås, att när man dubbar så sitter man ju med originalljudet i hörlurar. Och just det där, att man lyssnar och det går ut genom ens egen mun utan att passera hjärnan på vägen, brukar jag säga. Nej, men det är liksom, men det finns en liten uns av sanning i det. Ja. Ibland är det bara lite så här, inte ryggmärg, men lite reflex. Lite, ja, ja. Och det kan oftast bli bäst då också. Det är ju det tycker jag, det är betydligt lättare att dubba det som är bra i original. Man ska inte säga att man dubbar bra dubbningar, därför att ja, en del rör ju till det där. Men originalen är ju inte dubbade. Dubbning är ju när du ska lägga på din egen röst, svenska röst, efteråt på en roll som då till exempel, ja, Mark Hamill, när han gör Jokern, då är ju han helt fri från början. De spelar ju hans röst först, sen ritar de efter hur han låter helt enkelt och hans frasering. Eller han som spelar anden i Aladdin, Disneys Aladdin. Ja, det var, men ju i princip bara Robin Williams som stod och, ja, improviserade. Ja, Robin Williams. Jag kom inte på vem det var. Visst, Robin Williams. Men det var jag faktiskt med om, någon riktigt dryg liten journalistelev eller vad han nu var.
från... Nu trampar jag säkert någon på tårna här, men det kan han gott ha. Han kom till studion och skulle vara publik när jag satt i studion, när jag dubbade Jokern. Det var en av mina paradroller, för fan. Jag ursäktar franskan. Men och det är ju alltid lite roligt när det är någon i studion så där, när det är lite publik, så där man är en gammal cirkushäst. Ja, så att jag dubbar ju på där och så. Och sen den här lilla skiten som inte visste någonting om det här, men dryg han i alla fall. Ja, ge han det. Otroligt självbelåten. Ja, och så ville han fråga, ja, men det här med dubbning, har det egentligen någonting med skådespeleri att göra? Ja, men det gjorde jag ju inte, men du, för att jag förstår ju att jag rör till det extremt med att jag döper den här podcasten till Röstskådespelarna, för att jag själv ser någonstans också skillnaden mellan dubbning och röstskådespeleri, som jag försöker dela upp det i mitt huvud med. Att röstskådespeleri handlar om att skådespela en karaktär utan någon förlaga, medan dubbning är ju en förlaga. Så har jag försökt att skilja det i mitt huvud. Så att, ja, titeln på podcasten är otroligt förvirrande, Man är ju naturligtvis... Man skådespelar ju med rösten, så mycket gör man. Och visste för... Och grejen var ju att han samma korkskalle som sa det där då. Jag försöker... Mest hade jag bara velat genom en fet smäll efter att... Det var så otroligt korkat att säga. Men jag förklarade ju för honom att jo, det har faktiskt väldigt mycket med skådespeleri att göra. Men då, och sen hade han också nämligen som ett exempel på den bästa dubbning som fanns i alla fall. Det var ju Robin Williams som anden i Aladdin. Och då påpekade jag för honom att ja, det är ju bara det att Robin Williams dubbar ju inte anden. Det är inte dubbning. Dubbning är vad Anders är... Dan Ekborg. Förlåt Dan, klipp bort det här. Ja, herregud, en av mina gamla vänner. Vi har missat otroligt mycket. Dan Ekborg som jag älskar. En fin människa. Och en mycket bra skådespelare. Jo, men han får ju göra... På honom ställs det egentligen högre krav än på Robin Williams. Eftersom han måste anpassa sig till Robin Williams tempo... betoningar, allting sånt där. Det är ju ingen... Bara i Robin Williams fall framförallt. Precis, så. Det är ju skitsvårt. Och Dan gjorde ju det här otroligt bra. Ja. Och det är dubbningen alltså. Robin Williams är ju helt fri att göra hur han vill. Vilket det är ju... Jag förringar inte hans insats. Men dubbningen har ju ett extra svårighetsmoment där. Men om vi går tillbaka lite till jämför det här förr med nu. Så här, hur upplevde du arbetsprocessen då, om man jämför med hur den funkar idag? Var det bättre förr? Ja och nej. Alltså det var ju roligt. Det var ju roligt att man tog sig tid att sitta flera och dubba ihop. Det var ju lite roligt. Och det var inte så bråttom. Eftersom man hade liksom ändå betalt... per inspelad timme då, och man hade ganska bra betalt, så kändes det ju okej att man inte stressade så mycket. Det som har stressat upp tempot är väl snarare alltså när hela kommersiella tvn kom, TV3 och TV4 och så, och det var så många kanaler som skulle ha massor med material, då gällde det att få det undan fort. Det skulle produceras fort, det skulle översättas fort, det skulle... Och då fick man ju skynda sig i studion också. Och då blev det... Sen dess är det ju en självklarhet. Man dubbar alltid ensam alltså. Möjligtvis om man ska sjunga en sång ihop i stämmor eller sånt där. Men annars sitter man... Och ofta ser det ju så med att när man har ju inte en aning om det. Man är, om det ser man har varit med ju tidigare, så vet man ju ungefär... Säger att jag ska gå och dubba Jokern, så vet jag ju hur Jokern är... Men vad just det avsnittet jag ska dubba handlar om, det har man ju noll aning om. Och det värsta är att det kan vara till och med vara så när man går ut ur studion att man har fortfarande noll aning om vad det här avsnittet. Det är väldigt sant. Avsnittet handlar om.
Men man har försökt sätta sina repliker så bra som möjligt. Men då, skulle man, jag flikar in här, för jag vet att det är många som lyssnar på den här som är aspirerande röstskådespelare som vill dubba. Mm, mm. Men just det är någonting som jag har försökt få fram med att vi vet fortfarande inte, alltså, som dubbare när vi går in i studion, så det är många gånger vi inte har en enda aning om, och det går knappt att ens få reda på vad det är vi ska göra innan. Och det är den svåraste saken, får se om du håller med mig, att faktiskt förbereda sig inför det arbetssättet, att inte veta vad du ska göra för någonting. Det, ibland kan det vara, jag är med en serie som heter Peabody and Sherman på Netflix, där det var, sist jag var inne så var det så här, ja, men du ska göra 9 olika grejer, och det är så här, verkstadskille 1, bondlurk 2 och så och folk i bakgrunden, och det finns ju inte en chans i världen att de har en aning om, jag får inte reda på det innan. Nej. Och så är det den där snabba processen. Det är ju svårt. Har du något tips, du som ändå har hållit på så länge, till den som är aspirerande röstskådespelare, som, hur kan man träna på det här improvisationsmomentet? Har du några bra tips? Ja, alltså, jag tyckte det var bra när man var med i sån här teatersport en gång i tiden. Det är ju lite grann samma sak. Improvisera, alltså. För det är väldigt mycket det du går ut på. Precis tvärt emot det där som scenskolan eller ut när man jobbar och borrar i roller. Här gäller det att vara väldigt snabb. Och då är det till exempel om det finns teatersport. Det brukar ju vara något som finns även på liksom, vad ska man säga, lekmannanivå. Och sådär. Så det tror jag är väldigt bra. Att man måste vara snabb, alltså. Det finns fantastiskt bra skådespelare som är urusla på att dubba. Carl-Gustaf Lindstedt, jag vet inte hur känd han är nu längre, men han var ju... Vi kan göra så här, vi tar en Google-paus. Ja. Så, då har vi googlat Carl-Gustaf Lindstedt. Ja, han var ju den tidens store komiker. Just det, du frågade ju i början vad som kan ha påverkat dem. Det var en återkommande grej. På den tiden fanns det ju en tv-kanal. Nu pratar vi om när jag var riktigt liten, alltså. En tv-kanal i svartvitt, och där var ju Hylands hörna var ju återkommande. Alla såg Hylands hörna, för det var det som bjöds på lördagskvällen, och alla pratade om det nästa dag och nästa vecka. Och där var ju en som dök upp varje gång, gubben i lådan, och det var Carl-Gustaf Lindstedt. Och han var en gudabenådad komiker, och han var också en mycket bra seriös skådespelare. Det vet alla som till exempel har sett Mannen på taket, där han var ju bland de första som spelade Martin Beck, polis där. Mycket bra skådespelare och en fantastiskt sympatisk människa. Jag hade förmånen att träffa honom åtskilliga gånger och prata med honom. Men han var ju ingen bra på att dubba. Han blev jättestressad av det där. Och det var ju det jag ville säga. Att det finns fantastiska skådespelare som inte alls gillar och passar för att dubba. Och det finns de som är jättebra på att dubba, men kanske inte lika bra skådespelare på scenen, vad vet jag. Här ska man ju vara allt. Men för att dubba så måste man... Dels måste man, man måste vara jävla bra på att läsa innantill snabbt och omsätta en text i tal. Och då kan man inte läsa som nyhetsuppläsarna som förtvivlat försöker betona alla ord, framförallt de mest oväsentliga. Om det är någon som har tänkt på det. Ja, hjälpverb och prepositioner tycks vara deras stora mål att betona här i livet. Det blir det ibland. Vi ska komma in på mer tips lite senare. Men jag hoppar tillbaka ändå. Så. Men om vi då ser att du, just det här dubba ihop var någonting du gillade från förr. Vad är bättre idag i dubbning då, i dina ögon? Vad är det som går bättre idag jämfört med förr? Tekniken är otroligt mycket bättre, så att det är mycket mindre väntan. Det är väl naturligtvis mest kanske sparar in för producenten. Det går inte åt en massa dödtid, så att säga. Men även för skådespelaren är det ganska skönt att man inte, att det inte är det gamla ångmaskineriet som... För det var ju verkligen... Alltså, om man tänker tillbaka på det, den tiden, så... med rullbandspelare och grejer, så var det otroligt mycket mer omständigt. Just det här att det måste hela tiden backas, och så måste du synka ihop, och då måste du rulla en bit till att det verkligen båda spelarnas bild och ljudspelare synkade med varandra.
det är ju ganska skönt tycker jag att det är borta. Och mycket mer, man kan ju också, då var det ju kanske mer, vilade mer på skådespelarna att verkligen sätta repliken exakt. Det var ju därför som man, när det var vid riktiga bra produktioner, så la man det i slänga så att repliken kom om och om igen. Och så att man verkligen kunde få den att bli fullständigt perfekt, va. Men numera så kan man ju faktiskt fuska lite. Teknikern kan ju dra ut repliken lite eller pressa ihop den lite och sådär. Det, ja, det, man kan få bra resultat på betydligt enklare vis numera. Vilket inte alls garanterar att det aldrig är bra resultat. Men det är mycket, mycket mer massproduktion idag, löpande band. Men det är lite roligt också. Det ska ju vara så. Mm. Man måste tycka det är kul. Det är mest grundläggande. Det sa redan Bertolt Brecht. En grundläggande förutsättning för en skådespelare. Att vara professionell, det är att ha roligt när man arbetar. Annars är man inte professionell. Bra sagt. Mm. Riktigt bra. Ja. Du spelade ju Guldivar Flinthjärta i DuckTales. Ja, det gjorde jag bestämt. Det är inte något som jag har så här jättemycket minnen av, men ja. Ja, jag styr över det lite. Jag måste ändå kolla. Ja. Jag fick lite anekdoter från Bert-Åke Varg. Ja. Men en utav annan utav mina favoritröster när det kommer till dubbning var ju John Harrison som Joakim. Ja. Har du några minnen av att jobba med honom? Träffades ni eller? Ja. Fast det är inte så mycket i dubbsammanhang, men vi gjorde en film en gång. Ja, fast det faller väl lite utanför temat, men du får klippa bort det. Nej, jag har klippt det. Alltså, det var en film, den är nog aldrig visad, tror jag. Det var en film för någon stor bank, var det. Jag minns inte vilken, och det är väl lika bra att jag inte nämner det i alla fall. Men vi spelade två poliser, han och jag. Storyn minns jag inte riktigt, men det var liksom någon slags informations- eller reklamfilm för banken. Den var väl, kan ha varit 10 minuter kvartfilm och sådana kanske. Men vi var två poliser. Det var ganska roligt. Jag var den fullständigt otroligt korkade. Det var väldigt roligt. Han var den något mera, han var polischefen så att säga. Ja, det är väldigt roligt jobb. Men ja, det som jag kan berätta om det var ju lite skoj, för att det blev sen så att de beställaren, banken, det var ju de som hade godkänt manus och allting och sådär. Och det var ju väldigt proffsigt med filmteam och Anders, vad heter han som regisserar? Ja, jag har glömt bort det. En trevlig kille. Ja, i alla fall. När den visades sen för företagsledningen så var det flera som gick i taget, bland annat nämligen han som var säkerhetschef på banken, för att det var nämligen min roll, idioten. Det sa sen att ja, hur det gick med figurerna i filmen, och så sa att han hade blivit säkerhetschef på banken. Den har aldrig visats, den var glasen i giftskåp, och det måste jag ha lagt några miljoner förmodligen, åtminstone någon miljon på den där filmen. Men, så med andra ord, ingenting har förändrats i medievärlden. Det är så, saker och ting passerar och sen så, va? Säkerhetschefen hade blivit otroligt förgrämmad över det där. Men det var fler grejer där. Men det har råkat för det flera gånger. Att jag har varit med i reklamfilm, alltså ren reklamfilm till exempel, som aldrig har blivit visad. Men jag har ju fått betalt så. Ja. Tack. Ja. Men John Harrison var en trevlig prick. Han var mycket trevlig. Han hade väldigt, väldigt kul. Vi var ju ett par hästar då i den lilla filmen. Ja, och sen så gjorde han ju Joakim von Anka, gjorde han ju i evigheter. Och han dubbade en väldigt massa annat också. Han har en väldigt speciell röst. Ja. Han och Peter, de har ju väldigt lika röster faktiskt. Men det får mig in på den här... Peter har också dubbat jättemycket. Ja, det har han. Ja. Ett litet sidospår då med just DuckTales. Det kom ju en ny version 2017 från Disney. Mm-hmm. Det visste inte du. Nej. Vad roligt. Ja, Disney har släppt en bild på hur serien kan komma att se ut. Jag kan ju faktiskt visa det. Om du blir tillfrågad, för det är ganska stor snackis ändå. Tar du rollen som Guldivar igen?
Ja, herregud, jag tar alla roller. Så där är första bilden man har släppt från nya DuckTales. Jaha, ser du det? Men var det inte den jag gjorde Sigge också, eller? Jo, absolut. Ja. Innan du blev tyvärr utbytt. Men, ja, men, det, för Sigge var väl... Är det den där rollen missar mycket bättre? Jaså? Sigge gjorde jag ju i 60 avsnitt, tror jag det var, något sånt där. Och det var ju jättekul att göra. Och sen fick jag plötsligt höra att nej, min röst var inte godkänd av Disney. Då hade det alltså gått 60 avsnitt, så att det tyckte det var lite konstigt. Men jag tror att det snarare hade med att de flyttade produktionen till Karlskoga från Stockholm. Och det är lite dyrt att ha skådespelare åkandes till Karlskoga. Ulf Kjellvik heter skådespelaren som tog Sigge, tror jag, efter. Ja, jo, men jag har hört hans namn, och men jag vågar inte ens påstå att jag vet vem det är. Jag tror att de tog skådespelare från Örebro teatern, regionteatern där, till det där då. Ja, vi var inne på det lite. Men jag blev lite sur, det kan man väl säga. Alltså, jag blev sur på det. Så 60 avsnitt och så får man höra att man inte är godkänd. Alltså, ja, vad ska ni liksom steka de där 60 avsnitten och spela in om nu? Nej, det skulle de inte. Ja. Hade det varit bättre om de hade sagt att så här, nej, men vi flyttar produktionen, så det är inte... Hade det ärliga svaret varit bättre? Ja, självklart. Ärlighet är alltid mycket bättre. Jag insåg att det kunde ju omöjligt vara så att jag plötsligt inte var godkänd längre. Det skulle nej. Så att... Vi var inne lite på det här när jag pratade med Anders Öjebo också om flytten utav DuckTales och ändringen av sångtemat och hela den biten. Det är därför de låter olika. Ja. Det är tre versioner av dem. Ja, men det är ju... Jag menar, man kan ju förstå att det finns massor med olika orsaker till, och det är en konkurrens mellan produktionsbolag, alltså de som producerar dubbningarna, naturligtvis. Och tyvärr så är ju den konkurrensen, handlar ju oftast om att producera billigare. Det är sällan som det är kvaliteten som är det mest avgörande. Även om de seriösa verkligen försöker ju att åstadkomma kvalitet också. Men så att jag kan ju inte... Jag har inga invändningar mot det där. Men det var just... När man får en så dumt argument så blir man lite sur. Det är det. Säg som det är då. Vi måste flytta produktionen till Karlskoga, som det var i det här fallet. Och därför kommer vi byta ut. De byter ut alla som utom just John Harrison. Och det var väl för att han var så otroligt etablerad i sin roll där. Mm. Men det är ju någonting som filmbolag och sådana borde tänka lite på. För att ofta så är det ju... Folk, alltså barnen eller publiken, de associerar ju de här rösterna med de här figurerna, och det blir väldigt annorlunda om det plötsligt är en annan röst. Alltså. Det behöver inte betyda att den nya rösten är dålig, men det är ett stort skifte, va? Och det är... Man bör liksom tänka på det här kvalitetssynpunkt också. Det är ungefär som Björne, som plötsligt var en annan Björne in i Björnekostymen. Ja. Det var nog också en chock för många. Ja, men röster påverkar oss. Ja, det är klart det gör. Enormt. Jag tror att det kanske har tagit... Jag hoppas att någonting har förändrats, men det kanske har tagits lite lättvindigt på tidigare. Jag vet inte om hur. Ja. Det ska man absolut inte göra. Du har helt rätt. Jag håller med dig. Ja, nej, men alltså... Jag har ju gjort den absoluta merparten av Jokern, till exempel i Batman-serien och så. Men jag vet ju att det har ju varit vissa enstaka filmer och så är det andra som har gjort Jokern. Och jag vet ju att folk har kontaktat mig då. Men vad är det här? Vill du inte göra Jokern längre? Och det blir så konstigt. Ja... Nej, men det är ju rena slumpen. Men jag gör ju gärna Jokern. Det är ju en av mina favoritfigurer, såklart. Det skulle också vara jättekonstigt nu om det skulle dyka upp en ny omgång av Courage och jag inte skulle göra Hjalmar. För jag älskar att göra Hjalmar. Jag älskar att göra Jokern, jag älskar att göra Hjalmar. Och dessutom så vet jag ju att jag har ju fått faktiskt väldigt mycket positivt gensvar då.
Men det låter som att du tar dina, naturligtvis inte allihopa, alla karaktärer, alla sidokaraktärer, men de här stora, det låter som att det finns du tar till dig dem väldigt, alltså du tar dem verkligen till dig till hjärtat och försöker. Ja, men det är ju roligt. Alltså, Jokern är ju en sån tacksam roll. Den är ju mer tacksam än, Mattias Knave gjorde ju Batman i väldigt många omgångar och han blev också otroligt omtyckt. Han har tackat ja till att medverka i podcasten i framtiden. Ja, bra, ja, men det, Mattias känner jag jätteväl. Och han var jättebra som Batman. Men jag gör ju hellre Jokern än Batman själv. För att Jokern har ju sånt otroligt register. Mm. Och han får spela ut. Och det är ju oftast tacksammare att spela den ondskefulla än att spela den. Ja, men han har många lager just det, och i tänka mig som utmaning också just för dig som dubbar då att ta både den här galna glädjen och sen elakheten och den här psykiskt störda clownen som det faktiskt är. Det är ju, ja, jag förstår. Ja, den är ju inspirerande. Plus att var efter man dubbar en figur så där så lär man ju känna honom också. Man har ju liksom nu kan jag ju blixtsnabbt byta till Jokern om jag liksom, därför att den är så inkörd. Det var samma var det med Gammelsmurfen. Man lär ju känna de där figurerna och då blir man också friare i uttrycket. Man liksom, man vet ändå att det är den figuren i botten, men en bra figur har ju också väldigt många olika sidor och så. Men en sak var ju rolig, för jag gjorde ju, han var ju inte med fullt så mycket, men vad heter han nu då? Den andra i Batman, den här pingvinen. Just det. Ja. Och det var ju en ren slump, för att det var ingen som var så insatt i det där med Jokern visste ju att det var ju liksom den stora skurken i Batman. Men så kom det plötsligt någon avsnitt i serien med en pingvin. Ja, men den kan du ta. För då var ju inte Jokern med i samma avsnitt där, så att, ja. Och alla tänkte på, man tänkte bara att ja, det är väl ett avsnitt. Men sen kom ju han en massa och var ju också en av de här superskurkarna. Och ibland hade liksom långa dialoger med Jokern. Och då var det ju bara, jaha, ja, då fick man ju prata med sig själv. Men det var ju roligt. Men det gjorde väl att man fick ju lägga rösterna så olika som man kunde då i alla fall, så att den inte skulle låta likadan. Men Jokern är ju en roligare, och då, ja, pingvinen var ju också kul. Det blev ju en utmaning då att verkligen göra båda de här två och försöka få dem att inte alla man skulle säga, men det är ju samma röst, utan det är ju också en grej som man måste öva sig med. Vi pratade om hur man blir röstskådespelare. Man ska öva sig på att vara snabb, att kunna läsa repliker och snabbt omsätta dem i tal. Och då ska det vara lätt och spänstigt tal, inte någon jävla högupplösning. Och så att liksom ha många olika röster. För då oftast är det ju så att man gör 3-4 roller så där. Även om inte alla är huvudroller, men ibland så har man ju 2-3 stora roller i alla fall i en serie. Och då, ja. Eller du hittar skillnader. Men vad är det bästa med att dubba då? Ja. Pengarna. Säger han som precis har så här visat sin passion för det här yrket. Jag gör det bara för pengarna. Ja, nej, men man ska inte spotta. Nej, det är ju inte så jäkla otroligt välbetalt. Det var egentligen bättre betalt tidigare. Men fast det var på ett annat sätt. Det dubbades ju otroligt mycket mer. Alltså under 90-talet så dubbades ju otroligt mycket. Då hade man börjat få lite modernare teknik och så. Men då var det så att man tog inga dubbningar. Om man hade 3 timmar, ett dubbpass ska vara 3 timmar. Så jag minns att man sa ibland, men vi behöver en timme här. Nej, kom igen.
Så kom jag ner i 3 timmar. Så de fick liksom lägga ihop olika roller och grejer tills det blev 3 timmar. Men det där är ju helt borta. Nu kan man ju bli bokad för en kvart. Man får visserligen betalt för en timme. Men ja, då måste vi räkna ut ungefär hur lång tid det tar i studion. Så att då säger, ja, en kvart. Ja. Men då ska man liksom åka till studion för att dubba en kvart. Så att ja, minimum en timme. Då tar man ju betalt. Nej, det är klart inte bara pengarna. Men visst, man kan ju inte förneka att det är... Det gäller ju, man ska ju ha något att leva på också. Så det är klart. Nej, men det är jättekul att dubba. Alltså, vad som... En skön grej är ju att om man spelar teater, det kan vara jävligt roligt och man kan jobba och man kan också utveckla sin roll och man tar den om och om igen. Men det är ju också det att man ska ta den om och om igen och det ska vara lika fräscht varenda kväll om man då spelar varje kväll. Så man kan ju inte servera någonting som bara blir gammalt skåpmat för publiken, utan det måste vara där just då och det ska vara fräscht. Och med dubbning så är man ju, då är man, när man går från studion, då är man ju klar. Då sitter det där. Antingen det är bra eller dåligt, men det sitter på bandet. Och det är naturligtvis, det är också ganska skönt. En befriande kontrast. Ja, det är ju, man får göra det lite med en klackspark och man vet att visst, man skulle kunna göra det, de flesta dubbningar skulle kunna göras betydligt bättre om man hade kunde ta mycket, mycket mer tid på sig. Men det finns ju inte den tiden, vare sig ekonomiskt eller andra. Man skulle inte få dubba om man skulle behöva liksom 3 timmar för att dubba ett avsnitt i en serie, utan det ska gå fort. Ja. Och numera som sagt så hinner man inte ens se materialet innan. Så det händer ju ibland att man gör en missuppfattning och därmed blir det en felbetoning. Nu har de ju dessutom infört att man får upp replikerna på skärmen om man har inte ett pappersmanus, och det är ju, sparar ju papper naturligtvis och praktiskt för många år sedan, men pappret där kunde man ju, när man satt som rutinerad dubbare, så kunde man ju både kika framåt och bakåt och se lite grann hur dialogen gick, och därför kunde man, när ens replik kom, så kunde man, visste man hur den ingick i sammanhanget. Nu kommer jag inte på något bra exempel, men det kan ju liksom vara avgörande om man ska betona, alltså den där, alltså det där tonet, alltså det tonet, eller alltså det där tonet, det, fattar du? Mm. Ja, det var bara något som är helt tryckt ur luften, men alltså det har ju med hur dialogen har gått innan, hur man ska frasera och betona det där. Mm. Och det där kan väl bli fel ibland då. Men oftast är det ju ganska duktiga tjejer och killar som sitter som producenter. Oftast är det ju inte några regissörer särskilt med, utan det är de som sköter det tekniska. Men de är ju ofta rätt på hugget. Mm. De har ju ofta sett avsnittet eftersom de jobbar med alla skådespelare. Mm. Så, ja. De kan rätta det värsta. Ja. Vad är det svåraste med att dubba? Ja, nu tycker jag ju det är så förbannat roligt att dubba, så att, men det svåraste, ja, alltså, svårigheten är ju den att man ska vara, låta spontan och övertygande och sätta sin roll och så, men samtidigt måste man ju då anpassa sig till en annans tempo och munrörelser och så. Men det var därför jag sa att det är lättare att dubba det som är bra gjort från början. Som till exempel när jag dubbar Jokern, då vet jag hur Mark Hamill, jag vet hans register och ungefär hur han fraserar och betonar och så. Och jag hör honom i luren och sen spelar in. Då kan jag kan liksom hänga vidare på honom. Jag känner honom vid det här laget så pass bra. Så, däremot så dubbar man ibland, jag minns att vi dubbade någon gång en serie från Wales.
alltså BBC med Wales, de talade walesiska och det galliska, va? Och det, du vet, man har ju inte en aning om var någonstans i repliken de befinner sig. Franska klarar jag hyfsat så att jag vet ungefär, tyska klarar jag bra, men det språket har ingen som helst. Så att det var ju bara att chansa och liksom försöka. Ja, och så okej, okay, nej, det blev lite för långt. Ja, då fick man dra sin replik lite kortare, men var de var i... Har du dubbat japanska någon gång? Nej. Ja, någon gång kanske, någon enstaka gång, men oftast så dubbar man ju till de engelska versionerna av det. Och det är en fördel om man förstår det språket, originalspråket, alltså det som man har i luren, att man förstår det, för då är det lättare att orientera sig. Det är mycket sånt där. Det kanske man kan säga är ibland det svåraste, att man liksom måste kunna lyssna medan man spelar, så måste man kunna lyssna på den andra rösten. Därför jag vill aldrig ha de svenska rösterna. Nej. Jag vet att det finns en del som har det, men det blir för mycket information för mig. Jag vill ha originalrösterna bara. Så att jag... Ja, kan liksom, medan jag läser replikerna så, eller spelar dem, så. Finns det något som klassas som lättare när det kommer till dubbning? Ja, det är ju lättare om figuren talar ur bild. Sant. Inga munklaffar att behöva tänka på eller någonting. Men nej. Är det bra film så ska det väl... Nej. Nej, jag kommer inte på något på rak arm. Det görs en del för riktigt småbarn. De brukar oftast vara ganska långsamma och så där. Och lite övertydligt så där ibland. De är kanske lite lättare då. Det är en bra start. Ja. Jag fick börja en serie för småbarn för att komma in i sättet att jobba. Ja. Då... Det är ju svårare i allmänhet att dubba live action. Alltså. Jag minns att jag översatte någon gång och dubbade en film med Eddie Murphy. Och jag höll på att bli tokig. Jag gjorde inte Eddie Murphy. Men alltså, att översätta det, den mannen, han pratade ju otroligt fort och oavbrutet. Och det blev... Ja, det var så mycket så att... Jag var, ingen fan av Eddie Murphy efter det. Du är för svår att översätta. Ja. Därför tycker jag inte om det. Nej, det gick väl över efter ett tag. Men det där var en mardröm. Och det är klart att live action figurer som pratar väldigt fort, det kan vara knepigt. Men du, vi måste ju komma in på Simpsons lite grann. Alltså, du är ju den enda som har givit Homer Simpson... Nej, det är ju faktiskt två förresten som har givit Homer Simpson svensk röst. För du var inte i... Var du i långfilmen? Simpsons-filmen? Gjorde du Homers röst där? Nej. Då är det två stycken som har gjort det. Men just det. Men dubbades den då till svenska? Ja, jag gjorde det. Jaha. Nej, det vet jag inte. Vem gjorde den? Jag kommer inte ihåg namnet nu. Jag såg det innan när jag satt och förberedde inför showen idag. Men jag pratade lite om de här svenskdubbade Simpsons-avsnitten i första avsnittet av röstskådespelaren med din exfru Annika Smedius, som ju var Bart då bland annat. Och hon gjorde ju Bart i filmen också sen. Och vi pratade lite om upplevelsen kring det. Hur upplevde du det i början på 90-talet där när du dubbade Simpsons? Så det blev ju... Ja, det blev ju så kalabalik ju inte. Nej, men det var ju så här. TV3 visade Simpsons. Den hade blivit en dundersuccé över hela världen. Och i Sverige så slog den inte så bra. Den hade inte så höga tittarsiffror. Och den var ju textad då. Och då tänkte de väl att vi kanske ska försöka dubba den, så att den når ut bredare. Den hade ju en liten entusiastisk skara då som verkligen gillade Simpsons. Men de tänkte väl försöka bredda den. Och då fick jag uppdraget då att översätta framförallt det där. Och det var ju...
Alltså, de som översätter för textad version är ju oftast otroligt skickliga. Men de måste ju också, där måste man tänka på att de måste förkorta allting. Det går, de kan inte få med allt. De har, om det är minst rätt, så är det 40 bokstavsplatser per rad som de... Så att de måste ju få med det som är väsentligt för handlingen, men en hel del av liksom ord, vitsar och sånt där måste de ju kanske stryka helt enkelt. Då menar man däremot, när man översätter för dubbning, så då får man ju faktiskt med allt. Hur var det att översätta? Ja, det var ju otroligt jobbigt. Men väldigt roligt. Och det ska jag säga till TV3s fördel, att de satsade verkligen ordentligt på det här. Jag fick gott om tid, jag fick bra betalt. Jag la ner otroligt mycket jobb på det här. Och om man vill kolla munklaffar, så kan man säga att nästan vartenda O och U och allt sånt där stämmer med översättningen. Jag la ner mycket möda på att det verkligen skulle funka så, va? Så att det kändes som att det var figurerna som pratade. Och det var ju mycket bra med... Man la mycket jobb på castingen också, vilka som fick vilka roller. Och jag gjorde Homer där, och det blev ju bara 6 episoder. Jag har inte upplevt inte det som min absolut bästa roll. Prestation, men sen har jag ju annars hört andra hur Homer låter på franska och spanska och italienska och tyska. Det är ju lätt, och då tycker jag nog att min Homer klarar sig väldigt, väldigt bra i sammanhanget, skulle jag vilja påstå. Men det alltså blev ett sånt jävla liv om det där. Det är ju helt absurt, och det är någonting som är mer allmänt, kan man säga, alltså att svenska etablissemanget, kulturetablissemanget, är en samling som jag ofta har en viss avoghet mot. Det är mycket fisförnämlighet, och det är mycket inavel. Ursäkta, men så är det faktiskt. Och bland annat så finns det en allmän inställning till dubbning överhuvudtaget. Att det är ungefär något som katten har släpat in. Och det ser man också i de recensioner som förekommer när det någon gång nämns dubbningar. Man inser att den som skriver fattar inte ens liksom principen hur det går till. Utan tror att det är liksom, till exempel i live action, att man ska kunna dubba det så att det verkligen varenda munklaff sitter, men det går i stort sett inte att dubba så. Och det är ju bara att titta på de länder, de filmer där man konsekvent gör så, att man inte tar ljud på inspelningen, utan sen så lägger man skådespelarna ibland med helt andra skådespelares röster. Titta på alla Fellini-filmer, så kan man ju se det direkt om man lyssnar, och så ser man att det är ju inte den som är i bilden, det är inte den som pratar. Man hör till och med studiokaraktären i Sverige så ska man vara otroligt känslig för det där. Men jag brukar säga då, ja, det är märkligt att lilla Sverige ska vara så skitförnämt i det där avseendet, när stora kulturländer, Europas stora kulturländer, Frankrike, Spanien, Tyskland, Italien, liksom där är det fullständigt självklart att man dubbar. Man dubbar inte bara tecknad film och barnfilm, utan man dubbar allt. En del av det är förvisso dåligt dubbat, men en del är också fullständigt genialt dubbat. Ja, det finns en fisförnämlighet där, skulle jag vilja påstå, i det svenska kulturetablissemanget. Och den drabbades ju då, den här Simpsons-produktionen och jag, av. Det var så mycket hånfulla skriverier. Hånfullhet är ju någonting som man väldigt gärna använder också i de där kretsarna. Det är en bra debattteknik, tycker man. Så att jag fick ju...
den äran att bli recenserad i förväg innan det ens var sänt ett enda avsnitt. Så fick jag höra att det var en fullständigt idiotisk idé att dubba Simpsons till svenska, och att det var uselt gjort. Det fick man veta innan det var gjort. Alltså. Då skrev jag faktiskt en jag får lov att namnge just den här killen. Det var Jens Pettersson heter han. Han skriver Pettersson med ett. Pettersson skriver han. Så jag skrev faktiskt ett svar till Aftonbladet då, där han hade ondgjort sig över det här med att det skulle dubbas i för. Han hade skrivit om det redan innan det hade sänts. Då skrev jag och berättade en liten anekdot om hans namne. Wilhelm Pettersson Berger, som stavar Pettersson på samma sätt. För det berättas när han var en fruktad kritiker. Det berättas nämligen om honom att han var ju musikkritiker och kompositör. Att han fullständigt sablade ner en konsert. Orkestern, dirigenten, kompositören, allting var uruselt. Dock stod jag i en liten notis längre ner på sidan. Bolagens konsert blev tyvärr inställd på grund av sjukdom. Och då så skrev jag då att jag vet inte om han har lärt sig av sin namn. Men för min del så tycker jag nog att man inte ska recensera saker innan de saker som man inte har sett. Nej. Eller hört. Och så tog jag också just det där med att det är faktiskt en självklarhet i de stora kulturländerna att man dubbar. Att det därför skulle vara något helgerån och något oerhört. Det finns fördelar naturligtvis med undertextning. En av fördelarna är ju att svenskar åtminstone inbillar sig att de är otroligt jävla bra på engelska. Men visst, det är säkert så att man lär sig väldigt mycket mer engelska också. Men sen så kanske man lär sig mindre av sitt eget språk, och det kan ju vara en nackdel. Som sagt, i Frankrike och Tyskland så är det sitt eget språk man hör. Och det är inte helt dumt heller. Plus att det är ju det här med att ska det textas så får ju inte texten ta all uppmärksamheten. Det får dels bara plats på tv, finns plats med ett visst antal bokstäver. Och de måste ligga en viss tid för att man måste hinna läsa. Och helst så ska man hinna titta på bilderna och inte bara läsa undertexter och sådär också. Så att det finns... De problemen har man ju inte vid dubbning. Nej. Så det finns en hel del som talar för... Och där tycker jag att den här kultureliten har blivit lite bättre, men jag tycker att de fortfarande har otroligt snorkig och föraktfull inställning till det här. Och även kollegorna var ju faktiskt så, kan man säga. Fram till och med 90-talet ungefär så ansågs det var väl inte riktigt fint det här att hålla på med dubba. Det var bara någon slags... Ja, möjligtvis något extra knäck, men det var... Ja, nej, dramatiskt. Ja, men det är faktiskt en av mina frågor sen. Är röstskådespeleri fulkultur? Nej, det är klart att det inte är. Det är lika mycket skådespeleri. Det ställer sina speciella krav. I vissa fall ställer det ju mycket större krav, eftersom man måste vara fan så mycket snabbare. Man kan inte hålla på och gräva så ut, utan man måste göra ett bra jobb fort. Men nu idag är det ju faktiskt inte alls så där, utan nu är det ju både på grund av marknadskraften och bristen på teaterjobb och så vidare, så är ju slåss alla med näbbar och klor för att dubba. Och det är ju naturligtvis en förbättring på många sätt och vis, men å andra sidan så är man ju inte lika ensam om jobben. Men är det dags för en guldbagge för dubb? Ja, det tycker jag väl gott det kunde vara. Alltså, varför skulle inte guldbaggegalan kunna bedöma röstskådespeleri också? Det vore ju kanske att äntligen erkänna, höja statusen på dubbning lite. Och det är ju alltså, vi har redan varit inne på att det för framförallt när det gäller barn, så är ju det en så otroligt stor del av upplevelserna när man ser Disney eller
oavsett producent naturligtvis, Warners filmer och så vidare. De här figurerna, de är ju ett med de svenska röster de får. Mm. Och om de blir otroligt populära så beror det också väldigt mycket på rösten. Och det vet ju de som producerar också, att det är jätteviktigt att det blir rätt röst. Och någon som verkligen kan variera sig och spela bra. Så att, ja, det tycker jag verkligen. Ja, men det känns som att vi närmar oss en dubbbagge. För att alla, ja, som jag har pratat med hittills tycker att ja, det vore kanske någonting. Det är ju klart. Det är ju inte konstigare det än att man har guldbagge för bästa ljud och bästa kostym och sådana där saker som är otroligt viktiga uppgifter också. Och jag kan väl säga att vad gäller film så är det ju, när det är ju otroligt viktigt när man dubbar för filmer. Och jag är inte en fanatisk dubbar. Jag menar att man ska dubba all spelfilm som man då gör i de stora kulturländerna. Det tycker jag inte. Men däremot så är det ju ganska naturligt att man dubbar barn- och ungdomsfilmer. Jag menar att alla ska sitta och hinna läsa de där texterna. För små barn är det svårt. Dels de som ännu inte kan läsa, och även de som har lärt sig läsa, så måste man ju läsa väldigt fort. Mm. Om man ska uppleva film. Jag säger så här, om jag hamnar på i akademin för dubbbaggen, yeah, då ska du ha en, du ska ha tre, men du får i alla fall en för Jokern, det första som sker. För fantastisk förevigande av en otrolig karaktär. Men tack ska du ha. Det är bra. Då ska jag se till att du hamnar i den kommittén. Gör det, vi får sticka till pengar här och var så det sker. I och med ditt arbete som röstskådespelare så har du ju format och underhållit flertalet generationer med barn och ungdomar. Är det något du reflekterat över? Ja, det är väl klart. Ofta så är alltså det, ofta de tecknat framförallt, det är ju jäkligt poppis bland barn. Och svenska barn var, det kan man inte riktigt förstå idag kanske, men när jag var barn till exempel, då var man ju svältfödd på tecknat. Alltså det var inte, det visades väldigt lite på tv. Jag hade turen på borta, jag bodde ju borta på Söder vid Mosebacke torg, och nere på Götgatan där, Göta Lejon finns ju kvar idag, men kvarteret efter, om man går ut mot Skastull till, så låg, jag tror att det är någon liten restaurang nu, eller en liten hamburgerbar alltså. Men där låg en sån här kortfilmsbio som visade jättemycket tecknat och journalfilmer och sånt där. Piccadilly heter den. Så att på Pickan gick man ju ganska ofta. Och där var det då alltså Disneys kortfilmer och Tom och Jerry och sånt där. Och så var det journalfilmer och kunde vara någon kort liten naturfilm också ibland. Det var så här non-stop, så att man liksom köpte biljett och gick in. Så när man hade suttit en och en halv eller två timmar så, ja, då kom samma filmer om igen. Då visste man, då hade man sett alltihop. Va? Men vad tänker du då när du vet att, inklusive mig och min generation, alltså jag är ju 80-talist, så att jag har verkligen växt upp med storhetstiden av den här tecknade TV3 kom och så. Vad tänker du när du vet att du har varit, du har fostrat oss många utav. Ja, gud vad jag har på mig samvete. Nej, men det är ju jättekul att tänka så. Det är, man märker ju det. Det är ju, jag får ju faktiskt med jämna mellanrum, och ibland måste jag erkänna tyvärr att jag har varit usel att svara ibland. Så jag ber här med dem som hör detta om ursäkt för att jag ibland har missat att svara på. Man får liksom brev och folk vill ha en autograf eller man ska skicka ett foto eller något sånt där. Och även på Facebook och så dyker det upp folk som är, och då är det ofta att ja, det är någon roll då, Jokern eller Gammelsmurfen eller något sånt där som man fastnar för. Blir du igenkänd på stan på rösten? Ja, det hände väl, fast inte så jätteofta. Det var väl kanske mer så att jag var ju, det, som du sa där, TV4-mannen. Det var ju det 10 år.
Och den, det var ju min vanliga röst så att säga, fast med lite, ja, min vanliga kommersiella röst. Ja. Min trailerröst. Och det var ju Christian Lok som döpte mig till TV4-mannen, om jag minns rätt. Jag var ju med några gånger i hans scenkväll med Lok och vi gjorde lite sketcher där. Det var någon bland annat där. TV4-mannen blev sjuk och hade hög feber och började göra om TV3. Det är jätteroligt. Det var lite kul. Ja, sen, men det var ju, det tog jag ju som en komplimang att de på Pippi Rull på radion så gjorde de ju narr av den TV4-mannen. Alltså det skulle föreställa en imitation av mig. Jag tyckte inte alls det var likt, men det gör man väl kanske aldrig. Men ja, det var ju till och med så att han ringde upp mig någon gång och ville fråga mig, eller ja, det skulle väl vara på kul. Och jag tänkte väl inte så där och så, men kan inte dra någon sån här trailer-grej. Och grejen var att man åkte ju till studion där och det var ju liksom 10-15 trailer och de hade man ju inte sett innan. Och där satt man och lyssnade. De brukar kalla mig för folkskolläraren på TV4 för att jag rättade rätt många språkliga groder och sånt där. Det är rätt. Ja, ja, det är, det är deras texter som inte, kanske inte alltid var. Ja, men i alla fall så, man har inte läst det där innan, man har inte sett programmen som det är ihopklippt ur eller någonting. Men så det gäller ju bara att läsa det här. Och sen så gör man en 10-12 stycken kanske och så sticker man iväg. Och då kan man ju säga att det fastnar inte precis. Nej. Nej. Och då säger han, den här från Pippi Rull, kan du, ja men ta en sån där, dra en sån här. Och så försöker jag, men jag kommer inte på någon på raken så där. Det är liksom, så du måste förstå att de här texterna, de går in genom ögonen och ut genom munnen utan att passera hjärnan på väg. Och sen kom jag på att det där kanske inte var så smart sagt. Det var ju skämtsamt menat, men alltså, när man jobbar med rösten och det vet, känner säkert du som lyssnar också, så förstår du vad du menar, men det låter ju lite jag förstår. Ja. Men de hade faktiskt inte med det när de sen de hade inte tagit med att det kanske skulle få problem med arbetsgivaren. Tittar jag höll ju på med det i 10 år. Det var ju jätteroligt och mycket bra jobb alltså. Att ha något sådär återkommande. Mm. Ja, nej, men den rösten känner man. Men det händer ju i andra sammanhang att folk faktiskt identifierar en utifrån röster som är väldigt, väldigt liksom cartoon voices, va. Så jag minns när vi spelade Vira-spelen som jag var med i många år uppe i Virabruk. Där jag spelade då en, det är två mästersmeder i byn, jag spelade en av de där smederna och det var liksom, ja, och det var ju min vanliga röst och ganska stabil herre, vapensmed som smideliar. Ja, och sen så när föreställningen är över så står man ju liksom, så står det hela ensamma. Det är ju massor med folk. Det är en 7-8 professionella skådespelare. Sen så är det ju hundratals. I alla fall, eller något hundratal. Med barn och amatörer. Och alla smederna och så här. Så, det är en jättegrej. Med hästar och vagnar på scen och grisar. Jag kan rekommendera. Jag är inte med längre. Men det kan vara sevärt i alla fall. Men då står man liksom, när folk går ut så står ensemblen ut efter utmarschvägen nästan. Ja. Man pratar med folk på väg ut. Men då kommer en liten kille, 10 år kan han väl ha varit eller sånt där. Och så pratar lite sådär. Du, det är du som gör Hjalmar i Courage, va?
Ja. hur känns det när det är? Hur hörde du, hur kunde du höra det? För det är väldigt annorlunda. Alltså Hjalmar är... Det är verkligen inte samma röst. Men om man är riktigt, nu är väl jag som är nördig idag, men det finns ju ändå en ton, så jag kan ju förstå honom. Absolut, ja. Men. Jo men absolut, visst måste du ju göra det. Och han kände igen det. Och han hade ju aldrig sett. Ja, nej men det var ju kul, det var ju jättekul, jag blev bara så paff. En sån liten kille. Men det är väl också ett bevis på att det spelar jävligt stor roll vilka de här rösterna som man gör när man dubbar. Courage. Jag vet inte om, vi kan ju prata lite om Courage. Det var en otroligt rolig serie att göra. Ja, vi har fått massor med frågor om Courage och tiden där. Så att det... Ja, men alltså jag översatte ju hela den också. Så den är ju väldigt mycket min serie. Den var, och jag gjorde Hjalmar. Och den har ju blivit lite kult och så där också. Den är ju helt utflippad ibland. Och många även mina barn blev ju vätskrämda av vissa avsnitt där. Det var ju mycket... Lämna tavlan åter. Ja, det är en sån egyptisk ande som står och ropar och sådana saker. Det minns jag att både Emil och Matilda också kom ihåg. Ja, det var så läskigt, pappa. Men det är ju också... Unga gillar ju det som är läskigt. Mm-hmm. Där tycker jag att det finns en tendens idag att man ska liksom försöka... Allting ska vara så gosigt och vänligt och så. Det är ju... Då ska man läsa Bröderna Grimms sagor så inser man att... Det var hårdare tider förr. Det finns ingen självändamål. Men barn måste få hjälp med att behandla även det hemska. Ondskefulla och skrämmande. Ja. Tittar du på dina egna insatser? Ja, det gör jag ju, men jag... Jag har inte särskilt mycket. Det händer ibland också att folk kontaktar mig. Jo, det är det avsnitt av Ghostbusters. Jag har inte ett enda avsnitt av Ghostbusters. Inte ens då när vi höll på med det hade jag ju det. Någon enstaka gång kanske man har bett om att få en kassett. För det var på den tiden det var mest kassett. Ja, då är det dags för Google paus nummer 2. Googla VHS. Och sen så kommer du tillbaka. Precis. Det var en äldre metod man hade. Men jag har väl kanske några kassetter kvar på olika sätt. Men ibland fick man ju be extra om det. Sen, ja, långfilmer ibland händer det när man har varit med någon sån här stor långfilm från vad heter det? DreamWorks heter det, var Spielbergs. Och Disney och de här. Så kan det hända att man får filmen på DVD efteråt också. Men det är verkligen inte normala. Men jag tittar gärna på dem. Och nu måste jag säga, just Courage har jag faktiskt, den har ju gått på Cartoon Network i evigheter. Det grämmer mig ju lite att alla upphovsrätt är, att det inte finns någon upphovsrätt på sånt där. Man tycker ju kanske att någon tjänar ju uppenbarligen pengar på att spela den där om och om och om, och om igen. Men vi som var med då får ju inte ett nickel för det. Ja, det kan vi också komma in på. Upphovsrätten tycker jag är otroligt viktig för skådespelare. Och den har liksom blivit lite fnyst åt nu i det moderna tekniska samhället. Men har man ingen ordentlig upphovsrätt så är det risk för att man snart inte har någon kultur heller. Därför att det är inte någon... Det är inte någon lönsam bransch. Okej, lönsam för Robert Gustafsson kanske. Absolut inget ont om honom. Tvärtom, han är en stor komiker. Men jag menar de flesta... Det är inte... Folk lever inte flott i den branschen. Det kan man inte påstå. Nej. Hur fan kom jag in på det där? Tankeflykt. Jo, men Courage, ja. Jo, men den har jag faktiskt spelat in. Jag hoppas det är i stort sett alla avsnitt. Från Cartoon Network. Vad roligt. Det är lite roligt att ha. Mm. Men Cartoon Network och ÖPG, de är otroligt otillförlitliga vad gäller sändningstider, för att det blir... Till slut fick jag lägga liksom så att det låg med en halvtimme före och halvtimme efter utsatt sändningstid, för att det var alltid fel. Så fick de en liten känga också.
Men jag tror jag har de flesta där. Den var ju otroligt rolig att göra. Men vi har pratat om Jokern och Courage och Gammelsmurfen och alla dessa klassiska karaktärer. Om vi då, jag tror jag vet svaret, men absoluta favoritrollen, om din dubbningskarriär liksom ska krönas av något speciellt, vad vill du det ska vara då? Vad är du mest stolt över, Per? Du menar av det som jag redan har gjort alltså? Om du har någonting annat som du inte har gjort än så. Jag trodde mer om jag hade någon sån här dröm. Ja, nej, men det kan vi gärna komma. Det vet jag inte ens om jag har. Just i dubbsammanhang så är det, jag menar, det är inte, jag skulle vilja dubba Hamlet. Det kan. Nej, jag förstår. Det är storslagen tanke. Ja, det låter lite orealistiskt. Jag har nog svårt för det är klart att Jokern har ju varit otroligt rolig och jag är stolt över och har fått väldigt mycket bra gensvar på, men det var ju över 200 avsnitt Gammelsmurfen, och jag gjorde ju några smurfar till också. Vad heter de nu? Klönsmurfen och Slarvsmurfen och lite vad det nu var för smurfar. Men framförallt Gammelsmurfen. Och det är den som inte är pitchad. Jag pitchar honom i halsen. Ja. Han är lite gammaldags. Hjalmar är lite lik honom, men det är också en gammal mans röst. Men han är ju så elak. Han är ju knarrig. Nej, men Hjalmar och Jokern är väl på första plats. Mm. Gammelsmurfen var jätterolig också, för att det var som otroligt mycket olika, han hamnade i olika situationer och så. Jag hade ett system då hade man i alla fall, den tiden hade man fortfarande pappersmanus, så jag hade ett system, så jag märkte upp manusen. Jag minns fortfarande att Gammelsmurfen var grön. Jag hade grön märkpenna, för ibland var det snabba dialoger mellan där, och då var Klönsmurfen, han var blå. Så att om de pratade med varandra då kunde jag direkt se liksom vilken. Jag behöver inte titta på rollnamnet. Nej, cool. Du, nu tänkte jag ta lite vattenpåfyllning och byta batteri i GoPro'n också. Ja. För jag tänkte sätta igång den, för vi ska komma in på lyssnarfrågorna. Ja. Vandra vidare. Men du som lyssnar, du kommer inte få någon paus överhuvudtaget, men extra materialet, det hittar du på YouTube. Det är vi som tar paus. Ja, men precis. Och extra materialet hittar du på youtube.com/oneman20voices eller rostskådespelarna.se. Och jag kan säga redan från början att tyvärr fick jag inte med några av frågorna som kom från dubbningshemsidans forum, av den enkla anledningen att dubbningshemsidan ligger nere idag. Så att jag fick inte med det, tyvärr. Men det var ändå så pass mycket, Per, på mail och via YouTube och annat. Så att jag har blivit tvungen att sålla, för annars sitter vi det här resten av veckan. Ja, men jag kan flytta in. Ja, det finns ett rum här. Ja, en luftmadrass här. Och vi börjar med mejlfrågor som är skickade till fragor@rostskadespelarna.se. Hallå, Denise här. Holy moly, Per Sandborg, min barndomshjälte. Det är inga dåliga ord. Här är en tjej som växte upp med Batman och älskar det fortfarande. Jag tycker att du var super som Jokern. Du gjorde honom till din egen, skulle jag säga. Okej, frågor. Välj ut det om du tycker att det är för många. Jag har valt ut några, Denise, så att jag hoppas att du känner att det är okej. Nummer ett. Var det enkelt att göra Jokerns skratt, eller fick du ta ett glas vatten eller två för att få det att funka? Nej då. Vad ska jag säga? Nej, men jag har lätt för att skratta överhuvudtaget. Hittar man karaktären, så då hittar man skrattet också. Går det att få ett jokerskratt på beställning? Ja, det. Ja, passa dig. Fantastiskt. Något i den vägen. Två, vad tycker du om att... nej, men det har vi varit inne på. Vad tycker du om att starta en kategori för röstskådespelare på prisutdelningsgalor? Bästa kvinnliga och manliga, frågar Denise. Ja, det har vi varit inne på. Ja, absolut. Ja. Det tycker jag absolut man skulle kunna göra.
Dennis frågar också, tycker du att branschen har blivit fientlig mot nya talanger? Det är supersvårt för oss att få komma in och lämna röstprov om man inte känner någon på insidan. Det är svårt för, eftersom jag har ju haft foten på insidan så otroligt länge, så att jag upplever ju inte riktigt hur det, och jag deltar så otroligt lite i att liksom göra någon rollsättning eller så, eller rätt sagt jag deltar inte alls i det, så det vågar jag inte riktigt uttala mig om. Men jag skulle, alltså från min synpunkt så tror jag snarare att det var att det hade blivit öppnats mera för en 20 år sedan, på 90-talet kanske man ska ungefär tänka sig. Då dubbades det ju ohyggligt mycket, och då var det ett ganska litet fast gäng som dubbade i stort sett allt. Säg att vi var en 20, 30, 40 skådespelare som... och det var ju mycket för att vi var jäkligt drivna på det. Och det gick som det gick, då handlade det ju om att det skulle gå fort. Och vi satte det bra på att sätta replikerna. Det, liksom, det ska ju inte bara vara bra spel, utan det ska passa i längd och munrörelser. Så där också. Och, där har, och dessutom så var det inte så, det var inte riktigt fint, som jag sa förut. Mm. Det var inte riktigt fint att dubba. Så att det var inte heller så himla många som slogs om de där jobben. Så det är kanske det man upplever idag. Att jag ser det som att det är många, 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 många fler som dubbar. Men det är kanske ännu ytterligare väldigt många fler som vill dubba jämfört med då. Och det som har blivit lättare är ju också att idag med mobiltelefoner och smartphones och datorer så är det lättare att leverera röstproven för. Men det gör ju också att det är många fler röstprov som kommer in, som du säger. Ja. Jo, jag vet ju att de får in väldigt mycket. Men jag brukar ju ge folk till råd som frågar om hur de ska. Liksom. Det är ju att man skickar in röstprov eller kontaktar de här dubbfirmerna och hör när de, ibland kör de ju provdubbningar om de har en lite låg säsong för själva produktionen, så kör de ju provdubbningar och så. Men ja, nej, jag har inga jättebra knep. Jag ska bära så åt. Om jag flikar in ett, jag har ju inte varit med så länge som du. Jag har ju dubbat i 3 år nu ungefär. Men kommer ju från utsidan. Men skulle du varit lika länge som jag, då skulle du ha börjat innan du föddes. Ja, precis. Ja, det skulle jag. Jag skulle ha fötts lite tidigt kanske. För att jag hörde en dubbning och kommit lite tidigare. Gått i Per Sandborgs fotspår från starten. Men det jag upplever är många som också... Jag håller med dig Per i allt du säger. Det är ju liksom lättare men svårare idag på flera olika sätt. Men det jag också upplever är att det är... fortsätt och ge inte upp. För att det är verkligen så här... Jag gjorde ju mitt första röstprov. Jag har berättat det här förr, så jag är ledsen om jag upprepar mig. Men jag vill verkligen att du ska förstå, du som vill göra det här. Jag vill att du ska inte ge upp. Jag gjorde mitt första röstprov när jag var 18. Jag gjorde mitt andra när jag var 23. Sen gjorde jag ett vid 27. Och sen fick jag min första roll vid 30. Så att det tog ju sin tid. Mm. Jag kan ju se nu att jag var inte redo. Eller det var inte rätt tidpunkt av flera olika anledningar. Men det måste vara så. Det, många som jag frågar. Har du skickat röstprov? Så, jag skickade en gång förra året. Så, du måste skicka mer. Och framförallt tror jag att du måste bli bättre på att ringa och höra av dig också. Mm. Så att de får en röst och ett ansikte på något mer sätt. Det krävs, eftersom den här massan som du påpekar, det är så många fler som vill göra det, så måste du kämpa lite mer för att stå ut i det här gänget med människor. Ja, jo, men jag håller med. Vi sitter här och håller med. Ja, precis. Men det är ju så. Ja. Men man kan ju jämföra med scenskolorna, eller teaterhögskolorna heter det numera. Det är ju oftast ett eller ett par tusen som söker varje år där. Och det är ju väldigt, väldigt många som söker 3-4 gånger innan de kommer in. Och en del kommer aldrig in. Gösta Ekman till exempel kom aldrig in på någon scenskola. Men Alicia Vikander också senast här, som fick en Oscar. Precis, det har väl gått ganska bra för dem ändå. Så att, och det finns många som har kommit in som aldrig har blivit några jättestora skådespelare i alla fall. Och en del har lagt av ganska fort och omskolat sig till något annat, för de insåg att det var inte det de ville. Så att
Nej, men jag håller med dig. Man ska inte ge upp. Nej. Och dessutom så kan man ju jobba på liksom... Det gäller ju att jobba med rösten då, om man vill bli röstskådespelare. Och det är ju viktigt för alla, alltså som skådespelare, att hitta många olika tonfall. Lyssna på andra människor är också viktigt. Lyssna hur låter någon som... Oj, det var en rolig tonfall. Oj, det var en rolig betoning, en rolig vändning. Så. Ja, absolut. Ja. Om man har, jag vet att det är många här som har dig som sin... Ja, men Denise till exempel, som har dig som sin stora barndomsidol. Lyssna, ta och titta på några utav avsnitt med Jokern igen och lyssna på Per och ta inspiration utav, vad är det som gör att du gillar den här rösten? Vad är det i Pers skådespeleri som gör att här, men vad är det för betoningar? Så lär dig den vägen också. Mycket klokt. Ja, här sitter vi och blåser upp rök i varandras bakar och njuter av en kopp kaffe samtidigt. Men det är all välmening. Och sen så också förstå att dubbning, att inte kanske tjurskalla sig att skicka ett röstprov är enda sättet. Försök att skaffa dig studioerfarenhet genom att skicka röstprov till mindre produktionsbolag som finns runt om i landet och börja göra radioreklam eller små lokala tv-spottar. För det är också röstskådespeleri och då får du en erfarenhet av att ta regi och använda rösten som gör dig tryggare i studion, som gör att du kanske kan lämna ett bättre röstprov den gången du faktiskt blir kallad till dubbning. Det finns många. Ja. Vi går vidare. Denise undrar, har du någonsin sett en fandubb? Och vad tycker du om de som gör dubbning på internet som en hobby? Har du sett en fandubb någon gång? Vad är det? Det är just det som Denise säger. Det, man tar sina favoritshower och köper dem på DVD eller Blu-ray eller vad det nu kan vara. Och så ser man till att ta bort rösterna och bara ha kvar MOE-spåret. Mm-hmm. Och sen så dubbar man själv hemma. Jaha. Men då har jag nog sett någon gång på YouTube och sånt där. Det är väl jätteroligt att folk gör det. Mm. Det kan ju vara ett sätt att det är väl också antagligen som man kan använda som röstprov. Absolut. Bra träning. Ja. Verkligen bra träning. Det som jag vet att jag har gett som tanke just på den, jag tycker att den är intressant, Denise. Just att det som är skillnaden på fandubb och riktig dubb är att i fandubben så är det du själv som tar en roll som du känner till sedan tidigare ofta. Du skriver manuset själv och så har du tid att tajma allting. Så funkar det ju inte i riktig dubbning. Som vi har pratat om, som Per har sagt. Så mitt tips till en av dem som jag har pratat med har varit att be någon annan översätta ett avsnitt som du inte vet vad det är för någonting. Det behöver inte vara längre än 15 sekunder, kanske två repliker. Be dem skicka manuset och sen ska du se till att sätta det där så fort som möjligt utan att vara förberedd på det. Det tror jag kan vara bra övning till att få upp den här improvisationsförmågan som Per pratade om tidigare. Ja. Men det är ju det viktiga att man är snabb. Man måste kunna läsa fort och låta det komma ut genom munnen lika fort i stort sett. Denise sista fråga är, och jag tror, jag är ganska övertygad om, jag har ju själv imiterat, inte din Joker, men Heath Ledgers Joker vid tillfälle. Jag har inte fått göra Joker någon gång, men jag har gjort Heath Ledgers Joker och jag tror att det här är hans mening. För Denise undrar om du kan säga... Varför så seriös som Joker? Men jag tror att det har med Heath Ledgers Why so serious? Men som din Joker. Jag har nog sett den här Heath Ledgers variant, men jag kommer inte riktigt ihåg hur han var med. Varför så seriös? Ja. Det är rent guld. Alltså jag tror inte du är medveten om hur mycket guld du skapar. And the internet blew up. Tack ska du ha och ha det bra, säger Denise. Tack så mycket för mejlet, Denise. Nästa fråga. Hallå Christian och Per, hoppas allt är bra med er. Här kommer mina frågor till Sir Sandborg himself. Jag tackar. Han blir adlad nu. I en intervju som finns på dubbningshemsidan sa du att en del inom dubbningsindustrin har en stöddig attityd om att, men vadå, ska översättaren in och dubba? Eller åtminstone tolka det som att du sa så. Märker du av den attityden fortfarande eller är det något som bara fanns förr? Har först och främst Mattias tolkat dig rätt?
Det minns jag inte riktigt. Vad jag kan ha sagt. Jag... Har det funnits en sån här att ska jag översätta den där? Jag har inte upplevt det, men det är ju för att jag, det är ju snarare tvärtom, att jag liksom, jag är, har ju, är ju skådespelare mest, och sen så har det blivit att jag har tagit på mig, ja, men i och för sig har jag översatt, jag översatte mina första pjäser när jag var 17 tror jag, teaterpjäser, men och jag översatte en del pjäser när jag gick på scenskolan också. Någon Brecht-pjäs minns jag att jag gjorde en ny översättning på det. Jag tyckte det var inte så bra den vi hade. Man var kaxig på den tiden. Ja, men... Ja, om du inte fel... Nu ska jag... Vad frågar du? Ja, nej, men om du... Nej, men så är det snarare. Att jag har... Det nog, var nog kanske någonting i den vägen jag kan ha sagt i den där intervjun. Nämligen att jag har upplevt snarare att... Att från en och annan översättare har jag stött på att ja, som om det inte skulle, alltså inte skulle göra ett bra jobb som översättare, för att jag är ju egentligen inte översättare. Ungefär så. Men då kan man ju liksom säga varför det har blivit så pass mycket översättning som jag har gjort. Det är ju att i början när jag dubbade med Lasse Svensson då jag gjorde bland annat den här Bananmannen, tror jag den hette. Just om du känner till. Ja. Men gud, flashback! Ja, det var ju riktigt roligt, men, och lite andra sådana där. Men man upplevde att en del av översättningarna då, det var gjorda av folk som var vana att undertexta, och det var alltid för kort. Va? Den undertextare är ju vana att alltid komprimera, det ska liksom få plats på textremsan. Och det krävs ju någonting helt annat, det är ju också en skicklighet att kunna korta bra, men när det gäller fördubbning så måste det ju stämma i längden och helst fraseringen och i allra bästa fall till och med alltså läpprundningar och sådana saker. Så då blev det så att jag sa, vad fan, det är bättre jag översätter det här. Men det var ju också baserat på att jag faktiskt tyckte om och redan hade hållit på en hel del med översättning. Men så jag översatte åt Lasse Svensson då, framförallt de första Dennis-omgången som gick på SVT. Det var väl ganska stort då, för den blev den mest populära på SVT det året. Och det var ju första större utläggning. Så det var, du var med den också? Ja, jag gjorde pappan. Just det, så. Dennis pappa. Tack, ja. Men så, ja, det var... Då var det med, åt andra hållet? Ja, ja, det var nog snarare åt andra hållet. Jag minns att jag stött på någon gång någon lite sådär föraktfull attityd, som om man inte skulle kunna vara en bra översättare för att man egentligen är skådespelare. Men det är väl överhuvudtaget inte så i Sverige att man inte... Man ska bli vid sin läst. Skomakare blir vid sin läst, ja. Jag förstår. Men man bör helst ha fler stänger på sin lyra. En av dina, enligt mig, absolut bästa insatser... Det här är Mattias som fortsätter. Ja. En av dina absolut bästa insatser är Hjalmar i Courage, den hariga hunden. Som du även översatte. Din röst är ju väldigt annorlunda från hur den gjordes på engelska. Men ändå passar den karaktären fantastiskt bra. Tänkte du något särskilt kring originalrösten? Eller körde du bara på med en röst du tyckte passade? Ja, alltså... Nej, jag blev lite förvånad där. Är den så annorlunda än originalrösten? Ja... Jag vet inte, jag tänkte bara en knarrig gammal elak farbror. Mer än så tänkte jag väl inte. Det låg inte någon så här jättedjuplodande resonemang bakom. Men det var ju roligt med den. Just för att jag fick uppdraget att översätta den och tyckte den var väldigt, väldigt rolig. Och la därför ner väldigt, väldigt mycket möda på översättningarna. Det fanns ju till och med avsnitt som var stort sett Fred, den galne frisören, han talade ju på vers hela tiden.
Och då sa jag att jag vill göra Fred också, så att jag gjorde Freds galna frisören. Freds. Jag tror att det till och med går händelserna i förväg där, för att det kommer nog en fråga om det. Jag kommer inte ihåg vem det var som gjorde det, men jag kan faktiskt ställa den direkt då. Men just Fred, hur var det att översätta den och sen... Ja, det var ju ett jävla... Förlåt franska. Det var, vilket pussel. Det tog ju väldigt mycket längre tid. Alltså det gör ju det när det ska vara på vers. Och det där var ju också ganska... Det skulle ju vara liksom lite, helst lite fyndigt. Och det var många rim... Alltså samma rim som skulle återkomma på olika... Ja. Så att jag la otroligt mycket med det. Jag minns att jag till och med tog upp med Lasse och sa att det här avsnittet har jag lagt 3 gånger så mycket tid på. Eller 5 gånger så mycket som... Så att jag, ville ha bättre betalt, men det fick jag inte. Nej, men det var ju väldigt roligt i alla fall. Men jag fick ju göra den rollen. Ja, nej, det blir mycket, väldigt mycket mer pyssel. Men jag tycker det är roligt att rimma också. Så. På tal om courage, fortsätter Mattias nu, så brukar jag i de allra flesta fall vara emot namnbyten i översättningar och dubbningar av serier. Men jag måste verkligen ge en stående ovation till att du ändrade Hostage? Hette han så i originalet? Jesus. Jesus. Mm. Ja, det var jag, mina ordkunskap som fallerade totalt. Tur att vi har dig. Och Muriel till Hjalmar och Märta, som passar karaktärerna helt utomordentligt bra i min mening. Tänkte du något särskilt på de namnen, eller var det mer bara en vanligt bra gubb- och tantnamn som du minns? Ja, det var en bra fråga, men det kan jag svara direkt på. Jag tänkte inte alls, för det var faktiskt... om det var sändande bolag eller produktionsbolag, vilket nu var, de hade bestämt det. Jaha. Att de skulle heta Hjalmar och Märta. Och jag tyckte de namnen var bra. Däremot så minns jag att de hade bestämt att serien skulle heta Courage, den rädda hunden. Och det tyckte jag ju var lite platt jämfört med The Cowardly Dog. Så då jag slogs stenhårt för att den skulle heta den hariga hunden. Då fick man ju med liksom den där med ett annat djur i, även i svenska titeln. Och den hariga hunden ska det självklart heta. Nu vet jag att Cartoon Network, de har döpt om den när de har sänt den. Den harige hunden, det är fel. Det är både språkligt fel och det är, dessutom heter den nu inte så. Men, gör om ju rätt. Ja! Mattias frågar igen. Du spelade både Svinpäls i Räddningspatrullen och Sigge McQuack i DuckTales. Men i båda fallen fick du lämna över facklan till Hans Gustafsson och Ulf Kjellvik när dubben bytte studio. Hur kändes det att mista de rollerna? För jävligt. Nej, så illa var det inte. Jag hade ju ganska gott med jobb då, men det känns lite konstigt. Men vi har ju varit inne på det. Ja, vi har det var ju det där att man skyllde på att jag plötsligt inte var godkänd som Sigge McQuack. Det var ju lite egendomligt. Men sånt där händer ju. Att man får liksom... Motgångar får man tugga i sig. Det är inte mer så. Men Svinpäls har ju lite rolig... Jaha, tell me. För den har vi inte... Den tänkte jag faktiskt att jag skulle berätta. För Svinpäls var ju faktiskt... där gjorde jag ganska medvetet en imitation. Jag gjorde Jan Kulles röst så gott jag nu kunde. Jaha. På Svinpäls. Ja, nu är det Google-paus igen. Jan Kulle, googla. Ja. Och så kommer han tillbaka. Han var ju mycket känd på den tiden. Vad fan är mina tofflor? Det låter nästan lite... Det är lite joken över honom också. Men han gjorde ju... Mr. Higgins då i My Fair Lady och sådär. Oh, men ni har säkert sett honom. Mycket stor, mycket trevlig här. Jag träffade honom några gånger. Han gör ju också, i Fanny och Alexander, gör han ju den här jätterollen. Men i alla fall, så här, jag tog den rösten för den kändes passade till figuren och så. Det var liksom, ja... Så när den hade gått ett tag, då... Alltså, en tjej jag känner ringde till
Maria Kulle. Och för, som hon kände mycket väl då. Och det är ju Jarls dotter då, om jag minns rätt. Jag känner henne också lite grann. Men ja, i alla fall, hon ringde och hade och sa, jo men jag har ju hört att Jarl har ju börjat dubba också. Det var roligt, det visste jag. Och då sa Maria, nej det tror jag inte. Jag har inte hört någon med den. Jo, men det måste ju vara han. Det är han som gör den här svinpäls i Disney-serien. Och när Maria blev helt... Och så, nej. Men hon kände ju nämligen mycket, mycket bättre än hon känner mig, så känner hon ju Johan Wahlström, som ju är en gudabenådad imitatör på alla sätt och vis. Så då plötsligt först, jävla Johan, jag måste ringa, och det måste vara Johan. Så det är ett bra beting. Det är ett jättebra beting. Så hon ringer upp Johan och säger, vad imiterar du pappa här på i den här rollen? Ja, nej, säger jag, det är min person. Så det fick jag höra via Johan, så han ringde upp mig så, vad fan är det? Men jag fick imitera honom på någon reklamfilm en gång också. Ja, vad är tacksamt. Vad roligt. Ja. Jarl Svinpäls. Det var verkligen, Svinpäls var ju visserligen en svinpäls, han gjorde själv för namnet, men det var ju inte av några sådana skäl som jag valde. Jag tyckte bara hans röst passade. Kulles röst passade. Han har en väldigt speciell röst. Han är skåning från början, men det hörs inte, eller det hörs på ett... Jobba bort det. Ja, det hörs på ett bra sätt, kan man säga. Ja. Skitsamma, det behöver vara långa anekdot. Avslutningsvis säger Mattias, och jag tänker faktiskt flytta den här lite närmare, för det här kan bli bra. Nej, men det är ingen fara, det är ingen fara. Det är så här. Så skriver han, eftersom jag tycker så mycket om Courage den har i hunden, kan man undra Mattias, få höra ett dumma hund du har skämt ut mig i Almars röst? Ja, jag är länge här. Dumma hund, du har skämt ut mig. Något sånt. Ja, det är genialiskt. Ha en fantastisk dag, bägge två, ja, från Mattias Kall. Ja, det är... Alla roliga. Man är så arg. Hej Per, skriver Agnes Haraldsson. Vad roligt att du är med i podcasten. Och tack Christian för denna fantastiska podd. Ja, tack för att du lyssnar. Jag har en fråga till Per. Din version av Jokern i Batman är fantastisk enligt mig, och jag kan nog inte tänka mig en bättre svensk röst till Jokern än du. Det jag undrar är, vilken är din favoritversion av Jokern? Antingen röstskådespelad eller live action, förutom din egen va? Tacksam för svar, Agnes Haraldsson. Då ska vi se, då har vi Cesar Romero som var i gamla 60-tals Batman med Baff Biff heter han här. Och sen så har vi Jack Nicholson. Och så har vi Heath Ledger. Och sen så har vi Jared Leto nu, den har ju inte släppts ännu, i Suicide Squad. Och så har vi Mark Hamill. Sen vet jag, John DiMaggio har gjort... Jag märks att jag är lite Jokern-nörd. Ja. John DiMaggio har gjort honom också. Det kan många prövning. Men det är de jag kommer på raka arm. Joe DiMaggio, var inte den baseballspelare? Eller? Nej. Joe DiMaggio, ja, John DiMaggio är det. Amerikansk röstskådespelare. Joe, det var han som gifte sig med Marilyn Monroe. Det. Ja, det. Titta, the more you know, kids. Men vilken är din favorit då? Oh, gud, nej, det vågar man inte säga. Eller jag vet inte vad precis sagt. Alltså jag tyckte ju, jag gillar ju Nicholson och jag tycker han är bra i den där rollen. Fletcher, jag har väl sett den, men... Den är ju väldigt annorlunda, men det kan ju vara det att jag tror att man var trött på Batman då. Jag vet inte. Nej, han är ju ingen dålig heller, men ja, då får jag väl Nicholson. Och Mark Hamill är ju jättebra. Ja, det är han. Och det har de har ju, men de har ju i serierna, så vet jag att han har, de har haft andra. För ibland hör jag då när jag dubbar att det här är inte liksom, det här är inte Mark Hamill. Nej, Troy Baker är väl den senaste som har tagit över. Ja, de kanske byter ibland. Så det har jag, men Hamill har ju sagt att han inte ska göra någon mer Jokern. Nej, du vet mer än jag om det där. Ja, han har sagt att han vill sluta på
på topp och det. Ja, ja, ja. Han har bättre vett än jag. Men däremot så ska det ju bättre ekonomi också. Men däremot så ska det ju komma, vad jag vet, en animerad version av The Killing Joke, som är en klassisk Joker-berättelse, lite om hans ursprung och det här med och den ska animeras. Men får jag hoppas att jag får göra Jokern där, men... Ska du göra den om du får den? Ja, klart. Herregud. Jag tackar väl inte nej till någon jobb. Ja, men då får jag, i alla fall, säger du... I alla fall inte sådana jobb. Nej, men det skulle jag absolut gärna göra. Då blir det Nicholson i slutändan i alla fall då. Eller... Ja, eller Hamill. Ja, men det är två olika, som kan säga. De är ju helt olika, men alltså Hamill är väl... Och dessutom har jag ju suttit och lyssnat på Hamill otroligt mycket när jag har dubbat honom. Ja. Men han är ju skitbra, visst är han det. Nästa fråga, hej Christian och Per. Tack Christian för podden. Och tack till Per för alla figurer som han gett röst åt. Det här är från Jussi. Per har varit delaktig i vad man skulle kunna kalla för ett pionjärarbete. Det som antagligen var den första renodlade live-to-action-tv-serien med en fullskalig dubbning som SVT visade 1998-99, Vi 5. Han översatte serien på 25 avsnitt och spelade 2-3 små roller i några avsnitt. Dubbningen spelades in på studion Framestore, men var producerad av SVT själva. Och Maria Weisby var regissör. Ja. Jag ser hur minnena börjar. Ja, men det är någon som har läst på det där. Att det var vilken studio det var på, det minns jag faktiskt inte. Det här var några år innan man började dubba live action tv-serier regelbundet i Sverige. Påstår i alla fall en som bara hade kanal 1, 2 och 4 när han växte upp på 90-talet. Ja, men det kan nog stämma. Ja. Minns Per hur det kom sig att just den serien skulle dubbas? Kommer du ihåg det? Nej, inte i detalj. Men jag vet inte. Jag var aldrig medveten om det. Är mycket mer att det var så, men jag var aldrig medveten om att det var liksom första gången det gjordes. Så det vågar inte jag säga något om. Men nej, det var väl bara för att det skulle vara... Det är ju ungdomsfilm. Fem böckerna är ju klassiska. Mm. Så att... För den målgruppen så är det ju lättare med dubbat. Antingen så kan de inte ens läsa ännu, eller så kan man läsa, men det går inte tillräckligt fort. Ja, vi var ju lite inne på det, och därför ska jag, det är nästan som att öppna Pandoras box när jag fortsätter här. Jag minns i alla fall att jag läste en tv-krönika där krönikören undrade om man skulle dubba den serien, eftersom det var ett utmärkt tillfälle för barn att lära sig engelska. Ja, men dessutom var det inte så att det till och med var gjort på tyska från början. Jaha. Eller, nej, det kanske inte var så, men det var en samproduktion med tysk. Okay. Tysk TV var i alla fall inblandad på något sätt. Ja, men det där hör väl till den svenska kulturelitens vanliga förakt för fördubbning. Vilket till stor del beror på att man inte ens faktiskt fattar vad jobbet går ut på. Det är därför man kan säga att Robin Williams Aladdin var en sån bra dubbning när det inte var någon dubbning alls. Nej. Men och det är ju svårare, men det har vi också varit inne på, det är svårare att dubba live action och så. Men den där serien, ja, nej, det var... Jag minns att den var väl inte så jättebra filmen, tyckte väl jag. Och det är ju fem ungdomar där. Jag minns en av dem där, hon kunde uppenbarligen alla andra selfieker också. För ibland kunde man se på tagningar att när hon var i bild samtidigt med motspelaren, så stod hon också och liksom gjorde munrörelser även till motspelarens. Det är sånt där ser man ju när man sitter och tittar jättemycket på. Ack ja, nej, men den gick väl ganska bra. Den blev väl ganska poppis och så. Men jag minns att man lyfte bort ett avsnitt ur den. Jag försökte väl på något sätt rädda det så att det gick. Men det var ju ingen nyhet i och för sig att Enid Blyton som skrev ursprungsböckerna, hon var både ganska rasistisk får man väl säga, och var inte helt berömd för att hon har varit någon god mor. Nej, hon behandlade sina egna barn väldigt illa. Har jag läst något om
frid över hennes minne. Men ja, i alla fall, det som klart framgick i det där avsnittet, det var ju, det var en ganska förfärlig skildring av romer, eller senare som det ju hette på den tiden då. Och jag försökte liksom rädda det där. Men det var en liten pojke, som en liten romsk pojke då, som åkte runt traditionellt i de här vagnarna de hade förr i världen i England. Så jag försökte väl rädda det med att skriva tattare istället, men det blir inte så jäkla lyckat det heller. Alltså, man kan ju inte vända mig. Och så skrev jag ett mejl till. Alltså, moralen i det hela var så förfärlig, för att den här lille pojken, han blev bekant då med de här V5, och han det slutade med att hans pappa, eller om det var hans farbror eller hur det var, släpades iväg av polisen för att ha stulit någonting. Jag kommer inte ihåg handlingen i detalj. Men han var så glad och tacksam för att de tog så väl hand om det fem gänget. Alltså det blev verkligen som man fick en ohyggligt dålig smak i munnen. Han skulle liksom i väg med pappan och låter ungdomarna rädda. Ja, precis. De här vita medelklassbarnen hade räddat pojken från fördärvet. Det var verkligen riktigt magstarkt. Och det slutade ju faktiskt med, jag skrev ju en liten varning och sa att jag har försökt tona ner det här, men det går inte. Med, så det beslutade med att de lyfte ut det avsnittet helt och hållet. Det låter som ett klokt beslut. Ja, jag tyckte väl också att det var ett väldigt klokt beslut. Tack än en gång till er båda, och lycka till med allt i framtiden, hälsar Jussi. Tack så mycket för mejlet. Rickard Olofsson skriver nästa mejl. Ja, just det. Jo, men honom känner jag till. Vi är ju Facebook-polare också. Ja, hej Per, vi har chattat förut, men här skriver jag igen. Jaså, du har varit dålig på att svara. Ja, jag ber om ursäkt så väl. Det har nog hänt ibland. Jag är inte så där Facebook-aktiv särskilt mycket. Men jag försöker hänga med. Ja, okay. Du har varit en av mina absoluta favoritröster att lyssna på när jag växte upp. Och då menar jag topp tre verkligen. Din stämma tycker jag är väldigt mysig och skön att lyssna på. Och du får till och med joken att låta trevlig. Dina skratt som joken är underbar, och dina skrik när du spelar en karaktär som Sigge McQuack är hysteriskt roliga. Tack Christian för podcasten, och Per för att du vill vara med. Här är mina frågor. Tack själv Rickard. 1. Du har varit översättare för många program, som till exempel Courage och Den har jag hunden. Så jag undrar, är det någon skillnad med att dubba något du redan jobbat med översättningen på, jämfört när du dubbar någons annans översättning? Du får mycket mer tid, kan jag tänka mig, på att förbereda dig inför hur du själv vill låta som en karaktär när du har översatt dig själv. Ja, absolut. Jo, men det så är det ju. Och jag brukar oftast försöka få vara med om det är någon serie jag översätter, få vara med om det är någonting. Så, för det blir också ett sätt att kunna följa upp och se hur det funkar och sådana här saker. Men visst, han har ju alls rätt. Det är till exempel Courage. I och med att jag hade översatt den, så visste jag ju precis hur jag hade tänkt mig Hjalmar. Med både, man sitter ju där och testar fraseringar, och man vet var Ono och Uno ska hamna i bästa fall. Och sådana där saker. Så att visst har man fördel av det. Och det tror jag de flesta, alltså det är ju ofta så att man får vara med och göra i någon serie som man översätter. Men det är till exempel där vi fem, så var ju de stora rollerna, det var ju de där fem. Och det är visserligen jag skådespelare, men de kanske var lite för unga för mig då. Så att det var ju barnskådespelare. Nej, men det, visst, det är en väldigt bra förberedelse för dubbningen. Det är det. När du översatte serier, fick du då rollsätta alla också? Aldrig. Nej, jag rollsätter aldrig. Jag försöker rollsätta mig själv. Jag försöker nästla mig. Den här kan jag. Jag vill ha alla huvudroller. Hur går den planen, tycker du? Sådär. So-so. Hur går det till när du ska regissera andra röstskådespelare? Ge instruktioner och kanske få dem att prova nya saker? Också. Ja, jag gör ju otroligt sällan det. Men jag gjorde det, framförallt gjorde jag det på en Asterix-film.
som det började med att jag skulle faktiskt bara kolla upp, för det var en fransyska, tror jag hon hade någon väldigt franskt namn i alla fall, som hade översatt den där då. Då skulle jag bara kolla upp att den passade till för att dubba, för att hade inte hon varit specialist på. Men så började jag kolla den där, jag är inte jättebra på franska, men faktum, jag hade också ett engelskt manus att jag var med. Och då insåg jag att det här är ju felöversatt både hitan och ditan. Och gick inte särskilt bra att dubba alls heller, för det var liksom för långt eller för kort eller fel frasering och sådana saker. Så det slutade med att jag gjorde om hela översättningen, och sen blev det så att då fick jag faktiskt både rollsätta och regissera och allt sånt där. Så att... Vad har du för knep för att ge instruktioner och inspirera skådespelare? Alltså det här var ju på den tiden när det fortfarande var en ganska begränsad krets. Jag kände ju alla jätteväl som var med. Jo, men har jag en liten anekdot från det. Julius Caesar är ju med där. Och det var Peter Dalle dubbade ju en hel del på den tiden. Och han kom och var så jävla hes. Han var jätteförkyld. Eller han ringde till mig innan och sa, jag vet inte om jag ska ställa in för det. Men så, men fan, den här rösten är ju jättebra till Caesar. Så han var verkligen på alldeles äkta vrålhes när vi spelade in den, och jag tyckte att det funkar, tycker fortfarande att det funkar jättebra. Tyvärr tror jag att jag har filmen med dubbningen på, men den har jag träffat på flera så efteråt som det blev lite, en del har haft en sån där kultfilm. Uh-huh. Men det var en massa förvecklingar när den gjordes, så vi fick göra om en del av, jag orkar inte gå in på det här med. Det var lite rörigt. Ja, jag skulle ha önskat att jag hade fått fortsätta och sitta med när den skulle mixas och sådana där saker. Ja. Ja, men vi ska inte gå in på det. Men jag gör ju antiklimax där. Och då minns jag att då studerade jag. Jag försökte lyssna på, för att engelsk brytning blir ju oftast att det blir en amerikansk brytning. Men det här skulle ju vara en riktig britt då. Aha. Så då försökte jag verkligen studera in den riktigt engelska brytningen, inte den amerikanska. Ja, det är livsvarligt. Försöker jag på, men då låter jag ju bara som Tony Irving. Det är livsvarligt. Tycker det är jättebra, man. Det är inte det sämsta. Nej. Det är i alla fall, det är uppenbarligen brittisk engelska. Ja, det är det. Det var väldigt många frågor från Rickard. Jag kommer inte hinna med alla. Men tack Per för att du fyllde min och andras barndom med så mycket skratt. Du är verkligen en dubbarikon. Jag hoppas du har det bra i framtiden. Hälsningar, en stor beundrare, Rickard. Ja, jag hälsar tillbaka, Rickard. Jag ska försöka svara på dina frågor på Facebook också. Nu kommer en dikt. Åh, jag tackar. Jag ska försöka göra den här rättvisa så gott det går. Det här är från Björn Lindgren. Börja mitt mejl med denna versen från mitt hjärta, tillägnad dubblegendaren Per Sandborg. Denna Per Sandborg, denna fantastiska man. Ja, ingen kan leverera så som han kan. Ingen röst du gjorde var någonsin medioker. Vi snackar Ziggy McQuack, Gammelsmurfen och en helt fantastisk joker. Ja, du har bjudit på all magi och skratt, då din stämma har förbluffat mig och för tecknad film varit en riktig skatt. Tack för att du har givit min barndom en röst att komma ihåg. Dina dubbningar till Sigma Kvack och Jokern mig närmast hjärtat låg. Ja, tack för att du har givit oss även en hela din familj. Ni är verkligen Sveriges bästa dubbningsflotilj. Bra! Efter dessa ord så har jag några frågor och även en önskan. Nu ska vi se. När du gör rösten till Jokern så låter det på din röst som att du har väldigt roligt när du spelar in det. Var det en extra kul roll, och kändes det som bara en i mängden att jobba med? Och det har väl kanske framgått redan att Jokern är speciell. Ja, det har det väl framgått. Och det är precis som jag citerade Brecht. Man ska ha roligt när man jobbar. Till och med om man ska spela Hamlet eller något tragiskt, så ska man ha roligt när man jobbar, för då lever fantasin. Men visst, Jokern är ju jättekul att göra. Och sen så är det fråga om Sigma Kvack, och det har vi varit inne på, men... Min önskan, jag har en önskan, och det är att vi skulle kunna filma om Per kunde göra en låt från Batman.
med den magiska rösten till Joker. Och det är den här jullåten, kommer du ihåg det? Jag tror att han rider på en julgran iväg. Och det är bjällerklang, jättepang. Jag har texten här. Vill du göra den där? På kommando här. Helt utan förberedelse. Jag har nog vakt minne av den där. Det finns en YouTube-länk, men det är svårt att klicka på pappret. Så jag tror att... Ja. Du får prova om du vill. Men jag tror att... är du med på var texten ska gå i melodin? Eller rättare sagt, var melodin ska gå i texten? Nu ska vi se. Ja... Jag tror att det första är ju Jingle Bells. Ja, jo, men det är nog. Jag har minst nog det här. Alltså, så är det, kan man ju ta som ett exempel. Så är det ofta att när man kommer till studion så har man ju som sagt inte sett manuset innan, och ibland så är det sånger som inte är så bra översatta. Så att den här minns jag att jag i alla fall fixade till de här sista två rimmen så att det skulle bli det är väl därför jag kommer ihåg det. Och så ska det vara rimmen gör jag lätt skrattar utan vett, inte utav vett utan vett, skrattar utan vett. Ja, nu kommer översättaren in i bilden. Ja, det är väl därför jag minns den. Jag minns den någon annan gång som var en riktigt lång Jokersång som verkligen inte var bra översatt. Man ska inte kasta all för mycket skit på de som översätter, för ibland det är ju så jäkla dåligt betalt så att ibland man har liksom inte tid att sitta och ödsla för mycket kraft på det. Men då det blir ju väldigt jobbigt i studion då, när man ska försöka rädda och få helst både lite rim och reson också i sången, att det inte bara blir... Så det där är vad menar vill du? Vill du förära oss mer? Bjällarklang, jättepang, Batman är en tönt. Jokern rymmer lätt sin ägg ut i ett träd så grönt. Ut i ett träd så grönt, hade för mig att det gick upp där, men jag kommer inte. Och så ska det blir inte så här hamnar där. Flyger som ett plan i en motordriven gran, rymmer gör jag lätt, skrattar utan vett. Nej, jag vet inte hur fan på melodin är. Ja, det gör inget, det går ändå. När man står i studion då har man i alla fall någon som sjunger för flyger som ett plan, men det måste ju vara den delen av det. Motordriven, ja. Rimmer gör jag lätt, skrattar utan vett. Jag har en sång, ja. Du, så åker jag iväg på min gran. Du är ett geni här i Sandvård. Med detta skrivet så vill jag tacka dig en sista gång, Per, för allt du har givit oss. Och tack till Christian för en underbar podcast. Från Björn Lindgren. Vad heter han? Björn? Lindgren. Björn Lindgren. Ja, det var han som hade skrivit dikten också. Ja, precis. Ja, det var det. Jag tackar för dikten. Det var lite roligt för att jag sitter ju och översätter en serie nu. Och jag hade, precis som han, rimmat familj på flottilje. Jaha. Det var ett bra... Det finns inte så många rim på ordet familj, så att, då blir det ju gärna det, men det funkar ju. Det finns inte många rim på tvärtom eller flottilj heller, och det är inte ett ord man använder varje dag. Fantastiskt. Jag skulle hemskt gärna fortsätta med allihopa här, men jag måste sålla tyvärr. För att, och det är mycket som är repriser också, så där. Men jag kommer här till YouTube-frågor. 1980s-mannen. Som jag gissar är en nostalginörd av rang. Skriver så här på YouTube: kul med Per Sandborg, hör gärna med honom om han kommer ihåg om hur det var för han i början på de första åren med Lasse Svensson via Trefa Video AB och jobba med dubbning. Det har vi varit inne på. Nej, det var bara en fråga om det och Trefa Video och
Jag tror att det är en fråga gömd här, förlåt. Men det är så mycket text att det blir dubbelsömsättning. Och sen om det också var... Ser du några frågetecken? Var att vi, nej, det var inga frågetecken. Men det. Sen också om det var så att videobutiken på Östermalmstorg som Lasse och syskonen ägde på 80-talet hette den Trefa Video eller var namnet bara videobutiken? Kommer du ihåg det? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men det, grejen var ju lite så... Att Lasse, om jag minns det rätt, ja, du har ju pratat med honom, han kanske har berättat om det, men han hade ju videobutiken, och att han gav sig in i dubbbranschen var just för att han hade så lite barnfilmer som var dubbade, alltså tecknat och sådär. Så då började han dubba kassetter till sin videobutik. Så när vi satt där ute på Lidingö där, som jag berättade förut, och spela in det, då var det för försäljning eller uthyrning i videobutiken. Nu hör ju han till hans bolag Eurotroll är ju ett av de absolut största och dubbar ju jättemycket åt SVT och Disney och alla möjliga. Tack så mycket 1980s-mannen. Jag hoppas jag fick till det någorlunda. Trots avsaknaden på frågetecken. Det var mitt fel, alltid mitt fel. Så skyll på mig. Thomson Lindqvist var det som ställde frågan här tidigare om Galne Fred och rim. Jaha, så att det ska du ha cred för. Han fortsätter. Tjena Christian och Per. Har några frågetecken om Pers roller som ni kanske kan rätta ut. 1. Vilken typ av roller är allra roligast att spela? Skurkar. Alla svarar det. Ja, men det är... Men jag kan inte säga generellt. Men de är ju ofta tacksamma. Man får ta ut svängarna lite mer. Alltså Batman, spela hjälten, är ju naturligtvis sympatiskt. Men det... Du är ju snäll och trevlig när vi sitter här. Det är kul att få agera ut till andra. Ja, precis. Ja, men så är det också. Man får ur sig allt det där. Ja, men nej, men det finns, Hjalmar är ju också en grinig gammal gubbe. Men det är ju tacksamt. Han får ju på pelsen ibland också. Han får ju lära sig. Ja, det är roligast. Ja. Thomson skriver, i julavsnittet av Batman talar Joker med en handdocka som har gammelsmurfens röst. Kommer Per ihåg om det var ett medvetet beslut att låna den? Och den hakan som föll! Minns du det? Nej, det minns jag inte. Det minns jag inte, måste jag erkänna. Han pratar med en docka alltså. Ja, men det låg väl i så fall nära till hans. Det är mycket möjligt att jag kom på det då. Att det kunde bli roligt. Eller så är det inte alls så att det är tänkt att det ska vara gammal smörgås. Men det låter så i alla fall. Jag vet det blir sagt inte. Och sista frågan får komma från Robert via YouTube också. Tack så mycket Thomson för dina frågor. Sista, eller det är inte en fråga, det är mer lite info som jag delar med mig, eller som han delar med sig. Robert skriver, visste ni att Tim Curry som gjorde Galne Fred i originalversionen av Courage även provspelade för Jokern? Visste du det? Nej, det visste jag inte. Därför är du Sveriges svar på Tim Curry, det är Robert försöker säga. Men jo, har inte Tim Curry gjort Jokern i någon sammanhang? Det vet jag inte. Han skulle nog kunna göra det. Men den clownen han gjorde var väl i It. Det. Stephen Kings var väl den clownen. Den har inte jag sett, tror jag. Nej, men Tim Curry är väl en bra skådespelare, så vet jag minst. Men nej, det var ju... Ja, men det har ju i stort sagt redan att eftersom jag la så mycket möda på den här så ville jag, sa jag helt enkelt, fråga om jag vill göra. Vill du göra den rollen? Jag vill ju göra alla roller. Men så där fick jag den. Och den var väldigt rolig att göra. Och det var dessutom fördel eftersom jag visste exakt hur jag, just det där med att eftersom jag hade översatt det så visste jag exakt hur jag hade tänkt mig fraseringar och sånt där. Sånt där kan man ju missuppfatta, framförallt om det är bråttom, va? Så kan man ju missuppfatta hur översättaren, det kan ju vara korrekt tänkt av översättaren, men att man inte i studion får fatt i fraseringen. Hänger du med? Ja, absolut. Klart, ja. Och ibland har jag också upplevt att jag som översättare
man inte har förstått riktigt vad jag menar. Så nu, ibland skriver jag nu lite kommentar till så där. Någon gång så var det, hade jag lagt mycket med på att göra någon liten rap. Och rap är ju stort sett allitteration som det heter på gammalt språk. Så gammalt svenska. Ja, alla ord börjar på samma bokstav och sådär. Eller de flesta. Och då hade jag lagt med på det. Men det hade ingen i studien uppfattat. Och då hade de ändrat på den här av okända anledning. Och därmed föll hela liksom... Och just det, det kommer jag på en gammal klassisk Kalanka eller Janne Lundgren och sån där kortfilm. Så det skulle vara en jättetöntig reklamslogan. Och just därför så skrev jag den så att den blev alldeles fel betoningar, just för att den skulle vara väldigt dålig. Så att meningen var att den som gjorde rösten skulle sjunga då. Ett Kalles kalkon kall, ett Kalles kalkon varm. Det skulle ju vara urtöntigt. Okay. Men då hade de inte fattat att det var avsiktligt att det skulle vara humor. Ops, humor borde jag kanske ha skrivit. så att de hade liksom plattat till i studien så det blev ett kalkonen kall, ett kalkonen varm. Och då blev den ju ingen rolig. Det skulle ju precis vara ett Kalles kalkon. Kalles kalkon. Kalles kalkon. Ja. Men det är inte alltid som man förstår varandra. Nej. Och speciellt inte när det ska gå fort i svängen. Nej, det ska gå. Precis. Tack Robert, tack alla som har skickat frågor. Jag är ledsen, där måste jag. För vi har redan suttit i 2 timmar och 40 minuter. Och vi skulle kunna sitta, ja. när det handlar om en sån fantastisk röst och skapare som Per, så skulle vi kunna sitta i en vecka. Men som sagt, jag flyttar igen. Ja, men vi kör maraton live från det hedlundska hemmet Per Sandborg. Då får jag agera någon slags messenger och tacka från mig och från de andra för, på riktigt, för det du har gjort och den kulturskatt du har skapat. Det är väldigt uppskattat och du har gett oss mycket, mycket skratt, Per. Tack, det gläder mig väldigt mycket. Hjärtligt tack säger jag både till dig och till alla för alla uppskattande ord för det. Det är ju väldigt trevligt att höra. Du ska faktiskt få med alla de här frågorna, för det är mycket beröm som du jag inte har läst upp för. Det är beröm kan man aldrig få nog av. Nej. Det mottages gärna. Och dessutom så får man ju ofta, i den mån det överhuvudtaget skrivs som dubbning på kulturspalter och i sådana här sammanhang, så är det i stort sett bara alltid otroligt föraktfullt och dessutom ganska okunnigt. Och då hoppas jag att den här dagen kan ha väckt upp lite grann. ja, det, man kan till och med kanske hoppas på att det kommer lite insikt i kulturetablissemanget. Kanske det. Om dubbning som konst och kunnande. Och jag fick bara upp en liten sån där som avslutning, men om jag skulle försöka kanske lyckas styra upp någonting med Knave, skulle det vara intressant att göra kanske en specialare Batman och Joker tillsammans? Nej, absolut. Mattias och jag känner ju varandra jätteväl. Vi har jobbat ihop. Jag har ju haft honom som regissör också. Jag tycker jättebra Mattias. Håller vi en tumme för att jag lyckas då. Ja, det gör jag hemskt gärna. Och från mig, tack så jättemycket för att du ville sitta här och prata dubb och annan galenskap med mig. Tack själv, det var ett rent nöje, jag gör gärna om det. Extra materialet hittar du som vanligt, och tidigare avsnitt av den här podcasten hittar du i sociala media och allting sånt där, YouTube. Men länkarna hittar du på rostskadespelarna.se. Tack så mycket för att du lyssnade.